Nyhetsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. God morgon! Kolla vilken härlig grej man kommer in till studion med. Väldigt de här fina meddelarna vi har fått från Bonnie heter hon. Alltså Micke Fahlstedts dotter. God morgon David. Och sen så behöver vi kanske inte gå igen på hata så här på morgonen. Och så god morgon fotbollsmorgon. Heja David, ha en bra dag. PS älskar fotbollsmorgon. Hälsningar Bonnie. Gulligt. Det är fint. Man får lite känsla av så här teckningarna som skickas in till lilla sportspegeln. Ja. Ska vi börja med det kanske? Lyssna, jag får skicka in teckningar. Ja. Så kan vi ha... Men det roliga är att Bonnie är ju, alltså hon har inte fyllt tvåsiffrigt än. Nej. Och Elsa trodde att det var Fabbe som hade skrivit där. Ja, men det är, ja, det kan säga mycket om Bonnie. Ja, ja verkligen. Ja, väldigt mycket om Bonnie. Såklart. Du, vilken härlig stund vi har framför oss. Där vi ska prata med bland annat Torbjörn Arvidsson, Johan Magnfors, Martin Eriksson, Jonna Andersson. Och så vidare. Gusten Dahlin. Mm. Så det har hänt mycket i fotbollsvärlden. Verkligen. Men jag tänker att vi ska börja lite grann utanför plan. Och en väldigt oseriös lista jag tog del av förra veckan. Okej. Okay. Därför att det är ju så att kvällstidningarna emellanåt hänfaller till att vilja lista saker. Mm. Och i det här fallet Sveriges mäktigaste personer inom politiken under 30 år. Mm. Etta då var ju Pourmokhtari, alltså som är miljö- eller klimatminister. Vad hon nu kallar sig själv för. Men ska hålla koll på miljön. Hon håller koll på det. Ja. Det gör sitt bästa. Men de kämpar ju på. Ja, absolut, absolut. Har noterat att de här små smarta kärnkraftverken som de skulle bara smälla upp håller på att bli dubbelt så dyra. Mm. Energimyndigheten inte lika positivt inställda till dem längre. Men det är deras, det är hennes fråga. Jajamän. Hon är nummer ett på denna lista. Mm. Anledningen till att jag nämner henne är ju att hon också har varit här. Mm. Men sen är det lite diffusa namn. Sen på femte plats, oerhört svag placering utav Expressen, är ju Elsa Alm. Hon ska ju givetvis vara etta. Ja, alltså topp fyra placeringen är ju det man vill ha. Och det är det Elsa förtjänar. Ja, men om man har lite koll på Elsas gärning så är hon ju en solklar etta. Absolut, absolut. Hon lyfter ju liksom, alltså den här LO-borgen höll ju på att sjunka ner. Men så klev ju Elsa in och lyfte upp den. Jag drog upp den med mina bara händer ur marken. Ja. Ja. LO har ju aldrig varit hetare. Nej, aldrig starkare. Ja. Och ändå står ju hårt i någonting som en afrikan ändå uppskattar. Det är ju att jobba mindre. Så att, kan säga att du har en hel kontinent i ryggen när du driver den här frågan. Ja. Vi har väl pratat lite om den afrikanska modellen, du och jag. Ja, vi har gjort det. Om att det hade kunnat bli lite rolig kommunikation om man marknadsförde på det sättet. Ska du göra det? Ja, men det hade ju liksom så här, det är kommunikation som har piggat upp i alla verkligen. Fall. Liksom. Mm. Stuckit genom bruset. Ja, det är ja. Gå ut nästa vecka och säga stenhårt. Nu inför vi den afrikanska modellen. Ja. Vad var det jag hörde av mig till dig och tyckte att du skulle bara säga att det är en afrikansk? Det var arbetstidsförkortning, va? Det var det. Men du vågade inte riktigt. Nej, jag var svag där. Det var jag. Ja. Jag får en ny chans. Ja, du hade ju fått spin på frågan. Men man ska ju i politik generellt sett ge liksom såhär, ganska bra förklarande namn till olika liksom, reformer för att det ska fästa sig. Så liksom såhär, den afrikanska arbetsveckan är ju liksom någonting som skulle kunna sätta sig ändå. Tror inte vi kan rakt avta den för det blir väldigt lite arbete då. Då blir det inte 6 timmar utan... Vi måste ha väldigt mycket mer AI. Ja. Afrikansk intelligens kanske. Ja. Där har vi det. Ja. God morgon på er. God morgon. God morgon. Sen hände det ju någonting igår. Och det är därför vi ska prata med Gusten Dahlin längre fram. Ni vet Gusten Dahlin som är programledare på TV4. Mm. Och han håller ju också väldigt hårt på Roma. Fotbollslaget ifrån Rom. Mm. Som sparkade sin tränare José Mourinho igår. Mm. Och ni... bilderna när han lämnade. Ja, där i bilen i tårar. Ja. Alltså man blir ju väldigt rörd själv. Ja. Ja. Man är alltid väldigt svag för patriarker som gråter. Mm. Speciellt inom fotbollen. Men också att
det är så lätt att man, jaha, nu har den fått sparken eller den ska lämna eller vad det nu kan vara. Men det är egentligen ett liv man bryter upp. Mm. Han har ju antagligen rotat sig där nere och räknat med kanske att åtminstone köra året ut och kanske lite längre än så. Mm. Och sen så från, bam, sparken, lämna, dra. Mm. Det är ju en cynisk värld de befinner sig i. Ja, verkligen. Sen så, vi ska ju såklart prata mer om det med Gusten, men han gjorde ju sig själv lite omöjlig där också för att vara kvar året ut utifrån hans liksom, uttalande de senaste veckorna. Mm. Han gillar ju att slänga spel under bussen. Ja. Och då blir ju det här uttaget förr eller senare. Det händer ju, det blir så, men ändå trots hur man än vänder och vrider på det så är det ju, ja, tänk om någon skulle säga så här, så bort från du slutar du måste typ flytta, dra, gitta. Så. Det är ju känslomässigt jobbigt då. Och det är ju relationer som man måste lämna bakom sig och så vidare. Men vi har ju en generalsekreterare på fotbollförbundet som heter Andrea Mölleberg. Hon såg ju sin chans här och hon tog den. Hon skriver följande då på olika plattformar som är sociala. Mm. Jag vill lugna alla som hört av sig. Kontakt tagen. Möte bokat. Inga krav. Jo, kanske att undvika sista platsen i gruppen och dyka upp på samlingarna. Avtalet får hans agent skriva. Nu kör vi. Kan vi, innan vi går in på själva texten, alltså bara fokusera 2 sekunder på screenshoten hon har tagit på den här bilden. De har inte beskärt den. Alltså man behöver gå in liksom på hel. Utan det är liksom lilla, alltså ja, menyn längst ner kvar. Alltså det är verkligen så här boomer screenshot. Ja. Jaha. Men ja, det är det ju. Ja, vi älskar hur du ditt öga för detaljer. Det här tog inte emot så bra på de plattformarna hon publicerade det här. Nej. Folk har blivit arga. Folk har blivit väldigt arga och det här är ju liksom ytterligare ett steg i ledet av ganska liksom, såhär, tafflig kommunikation från förbundet såklart. Och det är klart att man kan kritisera ganska mycket kring att såhär, det kanske undervärderar hela rekryteringsprocessen, förbundskaptens rollen. Och också att såhär, det är väl kanske inte den här typen av skämt du ska gå ut och göra när du har fått kritik för just också såhär, den typen av krav som har funnits i det erbjudandet som har lagts fram till Ulf Merberg. Men jag tycker ju att säga det hat eller den kritik hon har fått utstå för det här, det är absolut inte i liksom proportion till tweeten. Jag tycker såhär, snarare är det så att såhär, jag tycker det här är synd att de får det, för att såhär, är det någonting vi vill ha så är det ju ganska liksom såhär, transparenta ledare inom fotbollen. För fotbollen ska ju vara öppen och transparent. Man märker att Andrea själv försöker liksom ta den rollen. Så jag tycker synd att såhär, när det kommer det här ganska ordentliga backlash. Jag kollade nu i morse, det var så över 200 liksom, citat-tweets på tweeten bara. Vilket jag liksom är rädd för, det kommer ju att hon kanske tar ett steg tillbaka och säger, nej, men kanske inte ska vara så liksom publik och hålla på liksom lika mycket på sociala medier. Så det tycker jag är synd. För tänk om, jag menar, jag såg inte många tweets från Håkan Sjöstrand under hans tid vid rodret. Nej, men å andra sidan, om man nu bara ska ta det, så känns, de fick ju en ny presssekreterare här för ett tag sedan, Petra Thorén, och de har fått en ny generalsekreterare och en ny ordförande, och det känns som att förbundet aldrig har varit mer slutet och stängt som det är nu. Vi var ju lite oroliga för bytet till Fredrik Reinfeldt, att han inte skulle ställa upp på intervjuer, han skulle inte vara lika nåbar, och det har vi fått helt rätt på. Han är väldigt svår att nå. Petra, gammal god journalist, jätteduktig på Aftonbladet, som jag har en yttersta av respekt för. Där är det nej nästan varje gång man hör av sig, och det är väldigt mycket svårare att nå folk på förbundet än vad det var tidigare. Så att de håller på att stänga till ganska kraftigt på ett sätt som inte jag tycker en folkrörelse ska göra, utan de bedriver lite grann fel. Men när det kommer till det här, så känner jag att det är ju samma drevmentalitet nu som det var i slutet mot Janne. Utan nu har ju alla bestämt sig för att Andrea är dålig. Mm. Alltså allting hon gör är dåligt. Och då, den här för mig, det gör mig ingenting att hon skriver det här. Och kan man inte hålla två tankar eller bollar i luften samtidigt? Att man kan skämta lite grann om det samtidigt som det kanske pågår en rekrytering på andra sidan. Att det,
lite taggarna utåt. Alltså, ja. Jag tycker också, för jag fick den här tweeten skickad till mig precis när hon hade lagt ut den. När det var liksom noll reaktioner, ingen hade hunnit se den än. Och då läste jag den och blev själv irriterad och bara, men trött skämt, det här är liksom inte passande just nu. Men sen går man in och läser alla kommentarerna. Och gud vad de här alltså, osympatiska människorna får mig att ändra uppfattning om vad hon skrev. Mm. Alltså, de reaktionerna är så oproportionerliga att det är liksom... Ja, men det är ju pinsamt. Mm. Också med tanke på att när man satt här i höstas och följde liksom diskussionerna när Janne eventuellt skulle sparkas. Så var det väldigt många som diskuterade, ja men varför har man inte vissa former av klausuler i hans kontrakt beroende på liksom, resultat och sådär. Och många var missnöjda med det. Och nu har ju förbundet kanske då tagit åt sig den kritiken som många då yttrade. Och inför liksom olika former av klausuler. Sen kan man ju diskutera om det är bra eller dåligt. Jag tycker väl inte att det borde vara i verkligen Jannes kontrakt eller den nya förbundskaptenens kontrakt. Men det var ändå någonting som de fick ganska mycket kritik för. Och då blir det ganska dumt att nu i efterhand blir så otroligt upprörda när folk inte vill gå med på att ha liksom en resultatbaserad inriktning som väldigt många faktiskt efterfrågade i höstas. Mm. Och så, när det gäller den kritiken som liksom här rekryteringsprocessen har fått så är det så att säga, det finns ju alltid en anledning till varför man har olika krav i rekryteringsprocessen. Det är klart att säga, när man bara hör... Alltså, när vi hör om de klausulerna som har funnits, alltså att vinna Nations League C, det låter ju liksom, det låter ganska hårt som krav. Men det är klart att det finns en tanke bakom, även om vi kanske inte alltid håller med om den. Och det är då man vill liksom, se och höra från André och ut och prata om liksom det, hur liksom tankarna har gått i det. Och det är det som är så, det förbundet i sin kommunikation fäller krokben för sig själva. När de inte liksom låter henne då vara med och prata alldeles för mycket. Eller vara med och prata mer kring det och liksom lägga ut texten för att säga... Jag gillar henne. Det är ju liksom, ja men det är ju det är driv i henne som man inte har upplevt från andra generalsekreterare tidigare, att hon har en väldigt tydlig vision. Man vill gärna höra henne mer prata om den visionen då, för då får man en större förståelse för hela rekryteringsprocessen och förhoppningsvis också ett större förtroende för förbundet, så att förbundet själva sätter ju krokben för sig själva när de lägger liksom lite locket på rent medialt också. Mm. Jag lyssnade också på intervjun hon gav till via Play. Jag tror att de var i helgen. Mm. Och då är det många som har reagerat just på den här klausulen som är. Men när hon förklarar det att ja, alltså, vi kommer möta Azerbaijan, Moldavien, alltså de typen av länder. Jag kan förstå att om man har en tillsätter någon som inte klarar av att göra resultat i C-gruppen med det materialet vi har. Alla pratar ju om att vi har ett så fantastiskt material. Det är väl klart att man kan ställa en form av check på det. Det gick åt skogen i Nations League grupp C. Är det här rätt för framtiden? Alltså att det finns någon form av avstämning runt det hela. Att ställa krav, det känns ju, precis som du säger, positivt. Mm. Att det finns krav att göra resultat med landslaget. Att någon del av det tycker jag ändå rimmar väl. Men just också med tanke på att de fick kritik alltså i höstas när Janne då eventuellt diskuterade om han skulle få sparken eller inte. Att väldigt många var så, ja men varför har man inte skrivit in klausuler ifall man missar mästerskap? Mm. Varför har man inte skrivit in klausuler kring liksom Nations League? Alltså väldigt många yttrade den kritiken. Och nu är det som att väldigt många har glömt bort att det faktiskt var uppe väldigt mycket på tapeten. Mm. Så jag tycker att diskussionen har blivit ganska konstigt. Sen kan man ju diskutera om man ska göra så oavsett eller ifall man ska jobba med ett bonussystem ifall man liksom, ja man lyckas att man då får mer pengar istället eller liknande. Som egentligen är vanligare såklart då, än att man har liksom ett negativt system så. Men jag tycker det är märkligt att många har glömt bort att vi faktiskt diskuterade det. Mm. Peter Wettergren kommer bli. Han finns på det är din favorit verkligen. Ja men ja. Alltså, som det har blivit nu. Säg någon som är, känns bättre lämpad utav de som är, alltså att kunna ta, ändå ha respekten från spelarna och finnas tillgänglig och kunna gå in och göra ett jobb runt det hela. Ja. Men jag tror inte att han själv vill eller de vill eller något liknande, men jag hade valt honom. Ja, men jag tror att den enda vägen framåt nu är det som vi pratade om förra veckan, det är Daniel Bäckström som inte rinner fram till vintern. Mm. Ja, det. Kanske. Efter succé mot Estland. Var det en succé? Nej. Du, så här är det. Vi har ju hållit på lite grann med Allsvenskans Hall of Fame. Och vi är framme vid en som faktiskt förtjänar en plats där på riktigt. Verkligen. Och när jag var yngre så spelade han fotboll. Och jag såg ju honom spela live. Jag tror inte ni har uppfattat honom på samma sätt. Mm. Nästa gäst. Framförallt inte du, Elsa. Det här var en tuffing. Det var en vinnarskalle.
Och numera så är han fotbollstränare. Och många undrar om han skulle vara kvar i Öster efter att Tofa fick gå i fjol. Jag tror att det uttalas Tofa. Fick gå i fjol. Men på just den frågan svarade sportchef Vito. Varför skulle han inte vara det? Det är såklart väldigt lätt att förstå varför man vill stanna i världens vackraste förening. Men det är inte riktigt därför vi ringer upp honom idag. Utan något mycket större. I våran bok i alla fall. Den hårdast arbetande mittfältaren i vår allsvenska Hall of Fame är här. God morgon på dig, Torbjörn Arvidsson. God morgon. Hur är läget med dig? Allihopa. Det är fint. Fint. 300 allsvenska matcher. 2 SM-guld med HBK. Hur högt värderar du tiden i allsvenskan och de 2 SM-gulden? Ja, det är ju olika. Livet eller fotbollen, arbetet. Det. Och någonstans har ju allting det här flytit in i vartannat. Där du tidigt som ungdom börjar spela fotboll och sen får du ha det som yrke. Och då blir det en livsstil. Sen blir du ledare och då fortsätter den livsstilen med vad det innebär. Så livet och arbetet har ju flytit ihop. Så det är nästan ett och samma sak. Och tiden i Halmstad bollklubb. Med en uppväxt, par seniorsäsong i Kalmar FF som moderförening, får chansen, då var inte det en allsvensk förening just då, får chansen till allsvenskan och flytta till Halmstad. Ett äventyr på ett par år trodde man just då, men det blev en väldigt massa år. Det blev säkert cirka 30 år som spelare och ledare. Visst har det präglat och format. Miljön har ju format mig och präglat mig väldigt mycket att vara i Halmstad och Halmstad bollklubb. Jag kommer ihåg som att då heja på ett lag som inte är Halmstad, så var ju du en spelare som man hade någon form av hatkärlek till. Man ville ju ha Torbjörn i sitt lag, därför att du hade ju en fysisk närvaro på plan. Det tilläts lite mer fysik på den tiden när man spelade fotboll än idag. Men också att ni fick ju fram spelare som man kände att du på något sätt var lite polis åt. Och Fredrik Ljungberg fick ju faktiskt springa runt och ha det ganska mysigt när han visste att Arvidsson var på plan. Hur var er relation? Ja, jag vet inte. Om du kan säga pappa son, det vet jag inte. Men det var ju... alltså i Halmstad bollklubbs mått mätt så var det ju en stor talang och en stor kvalitet som vi värdesatte väldigt mycket. Och i detta så fungerar jag som jag gör och Fredrik som han gör. Så någonstans så tog väl inte bara jag utan flera honom under våra vingar. Och ja, i grunden är det ju för att laget ska prestera. Sen att han hade de kvaliteterna så ville vi ju gärna att han skulle vara på plan och kunna prestera och leverera så pass mycket som möjligt. Och då anpassar du dig till den situationen. Det, vad gäller att vara polis liksom ute på planen, det är någonting som man mer förknippar med hockey. Mm. Så, och det är ju ännu mer uttalat. Liksom, folk värvas bara för att vara liksom, polis och liksom, skydda någon med liksom, sin kropp. Hur var det i ert fall? Var det lite uttalat också att du ska, men nu ska du liksom, skydda Fredrik här från liksom, taskiga smällar och liknande? Eller hur var det? Nej, inte uttalat från någon ledare eller någon annan. Det var nog en roll som jag tog på mig. Och sen var inte det bara Fredrik, utan det gällde väl alla lagkompisar. De fick inte vara stygga mot mina killar. Vem var den tuffaste du hade, och alltså de hårdaste bataljerna på plan? Det är ju svårt. Det enklaste var ju att möta jämnviktiga spelare i storlek. Det är ju betydligt svårare att möta de mindre kvicka spelare. Då var väl min arbetsuppgift att vara så stor som möjligt, så de var tvungna att runda mig. Så fick någon annan ta bollen istället. Men du har ju ett antal. Christer Nordin, Mjällby, åka med, alltså den typen av spelare. Så det, på något sätt så blev det uttalat vem ska gå vinnande ur den fysiska kampen samtidigt som man ska vinna fotbollsmatchen. Man fick mäta sig fysiskt. Kan du sakna alltså den fotbollen, inte för din egen del utan när du idag är verksam som fotbollstränare, att det fysiska inslaget blir ju
alltså, det stävjas mer och mer. Om man kollar på Premier League så är det nästan så att man inte får glidtackla längre. Kan du sakna den fotbollen? Att det fysiska i fotbollen? Ja, alltså, personligen så ser jag väl en charm i det, men det är ju ingenting som premierar fotbollen på det sättet, utan jag tycker vi går i rätt riktning, även om jag kommer på mig själv att tycka det är okej att inte göra vissa saker som jag tycker ska vara väldigt naturligt. Nu kommer spelarna in från träning och det är lite sår på sidan, på höfter och vad efter att de har glidtacklat. Några är lite stolta över det och någon säger att det där skulle jag aldrig ha gjort. Och då får man sig en liten tankeställare. Vad ända in i helsike? Skulle du alltså ha en mentalitet till att ja, det där skulle jag aldrig ha gjort? Men då har vi fortfarande lite att jobba på. Ja. Men en sak som vi har diskuterat ganska mycket här, det är ju liksom underlagsfrågan och om man ska spela liksom på konstgräs eller vanligt gräs och sådär. Och det är ganska intressant egentligen, för på konstgräs så blir det ju upp till 20% fler passningar per sekvens och 20% fler mål. Och väldigt många experter pekar på det, att duellspelet blir satt ur spel utifrån att försvarsspelarna sällan hinner komma in i duellerna för att det blir kortare passningar istället. Ser du någon skillnad idag även som ledare hur spelet någonstans påverkas väldigt mycket beroende på underlag? Ja, men det är ju något vi anpassar oss till fortfarande. För det fortfarande, även om konstgräset mer och mer blir likt ett naturgräs. Och sen har vi ju en variant där emellan, hybriden också. Men att det blir lite annan fotboll och det du är inne på med kortpassning. Så att det är inte alltid du når hela vägen fram i duellerna, utan du får agera på ett litet annat sätt. Och även i det offensiva, hur du passar bollen till varandra, sätter du dem framför eller på kroppen på ett annat sätt. Så det, du får förhålla dig till det. Men visst var det bättre förr med grus? Ja, bra. Vakna upp. Ja, men en fin grusplan. Ja. Så har du problematiken när du vaknar upp och har lakanet fast i ben. En välkrattad grusplan går före en plastmatta. Ja, 100%. Nej, självklart. Vi har kommit så pass långt. Nej. Låt oss minnas tillbaka. Fotboll är ju en fysisk idrott, och att närkanspelet och att det finns fortfarande folk på läktaren som uppskattar den typen, och vi vill ha hängivna fotbollsspelare som ger allt av sig, och innebär det närkampen så ska det finnas där. Men du, när ni vinner där 97, om inte jag har helt fel, med HBK, då har ju Blåvitt haft några år där de har gått som tåget. Kom det som en överraskning för er själva att ni fick ihop det på det sättet den säsongen? Eller hade ni det på känn redan typ året innan att om vi får behålla det här laget och då kan vi ge Blåvitt en match. Själv gick jag nog inte med tanke att nästa år, som du säger, får vi behålla detta och fortsätta med samma träning. Så kommer vi vinna SM-guld. Den fanns nog inte riktigt för mig. I efterhand så pratar man med andra lagkamrater som säger att ja, men det var en jävla god känsla. Vi hade vittring och en god känsla för att det skulle kunna bli så. Själv personligen så gick jag inte riktigt med de tankarna där. Utan det är en process precis som övrigt, att gör du tillräckligt bra ifrån dig, och vad gör övriga lag, det kan du inte riktigt rå på mer än i just den matchen du spelar mot dem själv. Om du tittar tillbaka på den säsongen, vad var det som du känner gjorde att ni fick ihop det på det sättet och kunde vinna och gå hela vägen? Alltså sammansättningen, tränaren med det genomförandet och det ledarskapet och sättet att spela som prickar in vad han har för individer på plan och får ihop det till en bra grupp som verkligen vill någonting. Det var speciella årgångar runt omkring 97 och innan och efter där det var en jädra mentalitet, och framförallt så hade vi en oerhört stor respekt för varandra ute på plan och visste precis vad vi behövde göra för att vara vägvinnande. När man har ett antal väldigt bra huvuden och tillräckligt bra fotbollsspelare. När man har vunnit som du har gjort och liksom kan titta tillbaka, du pratar om mentalitet,
den tydlighet kanske vad man ska göra. Nu är du tränare själv. Hur svårt är det att implementera det och sätta de tydligheterna och skapa den miljön i ett lag? Ja, det är en väldigt svår process måste jag säga. Nu har jag valt att inte ha blivit någon huvudtränare, utan jag anpassar mig ju till någons huvudtränares ledarskap, sätt att spela. Och där försöker jag ju vara en förlängd arm i den här processen. Men det blir alltifrån hur människor och spelare fungerar idag till den fotbollen du vill spela. Så processen är en svår nöt att knäcka, helheten. Ny tränare till Öster som du måste anpassa dig till nu igen. Du blev ju kvar. Ja. Martin Foyston, tidigare ASS-tränare i Häcken, men har ju ett CV och en erfarenhet med sig när han kommer, som är som imponerar när man tittar på det. Vad har du fått för intryck av honom? Ja, trevlig, sympatisk engelsman som har varit i Skandinavien ett antal år. Och som du säger, så det CV:et och det han har fått ansvar för, det imponerar. Och just nu, vi har varit tillsammans 1,5 vecka, så det är du fortfarande att känna av och lära sig hans både ledarskap och sätt att spela. Och vi har börjat på så smått att implementera hans fotboll, och det känns väldigt bra och intressant och vägvinnande. En sak som jag fastnade lite för, det är taktiktavlan som du har där bakom dig. Är det någon avslöjande om formationen ni ska köra kommande år, eller? Där har vi det. Ja, men det såg lovande ut. Jag tyckte det såg väldigt många spelare ut på planen. Det var väl 22 pers där på. Det är synd, man kan inte riktigt se vad de heter, men nej, nej. 22 pers på planen och 3 avbytare. Ja. Ja, men det såg ut att bli uppflyttning. Nej, men det är lite annat tänk i vägen fram. Än så länge så har vi fokuserat på det offensiva. Så lite andra utgångspositioner, lite annat sätt att ta oss fram. Så lite kommer skilja. Finns det det är ju, om jag läste rätt förra året, så är det väl Öster som i Superettan hade högst budget att röra sig med. Känner ni pressen att ta klivet upp med tanke på att ni i den kontexten ni är, Superettan har bra förutsättningar, kanske bättre än många andra klubbar. Hur ser ni på trycket som är på er? Ja, det får jag ju säga att vi känner av, för det är ju något. Nu har jag ju varit i den här processen i 2 år, och det startade ju säkert innan någon stor vilja med alla som var involverade innan den tiden. Men de här 2 sista åren hade känts som man har steppat upp ytterligare strax innan Tofa kom in och jag kom in för 2 år sedan tillsammans med övriga spelare. Så hade man gjort en anställning med en sportchef, en klubbchef, och en ytterligare satsning kändes som var på väg. Och nu har jag varit involverad i den här 2 år, så pressen och trycket finns ju runt om, och det är en förening som växer, som uppfattar mår ganska bra. Supportrar rinner till, läktaren fylls på, anställer på marknad. Så hela processen med Östens IF går framåt. Det är vi på fotbollsplan som ska ta det sista steget också. Spelare in, spelare ut. Hur känns det, de nyförvärven ni har fått in? David Seger från Örebro bland annat. Målvakten Robin Wallinder från Gävle. Och ni har förlängt kontrakt med nyckelspelare Rodic och Krishak. Hur starkt är truppen idag, tycker du? Behöver ni fylla på med något mer? Letar ni mer? Ja, och det gör vi ju hela tiden. Vito som sportchef är ytterst ansvarig, så den processen för honom pågår ju hela tiden, och även för oss ledare.
Sen om vi ska ta in fler spelare eller inte, det får visa sig. Men att nu efter denna helgen när tre påskrifter blev till så känns det väldigt... Du, skyttekungen lämnar ju Jesper Westermark. Hur svårt är det att hitta en likvärdig anfallare? Ja, vi har ju spelare i truppen som får axla det ansvaret i både position. Där kanske det skiljer sig lite i positionerna. Och där säger någon att han får sätta på sig nummer 9 benen istället för en annan positionsben. Så det är väl upp till bevis, höll jag på att säga. Men där har vi ju spelare i truppen som kan axla det. Men självklart, Jespers person och fotbollsspel och målproduktion och hängivenhet och vilja och allt vad han visade på plan, så var det ju något som var väldigt viktigt för oss förra året. Men det får vi se till att ersätta på ett bra sätt. Mm. Hör du, innan vi släpper dig så har vi en väldigt viktig fråga. Vet du vem Johan Mangfors är? Mm. Du har koll på. Ja, berätta. Ja. Nej, det var en väldigt god kille som växte upp i vår miljö i Halmstad bollklubb. Mm. Och därigenom känner jag honom. Senast jag träffade honom så var han inbjuden och hade ett quiz med oss gamla HBK-ledare. Så det var ett trevligt inslag, han dök upp. Ja, jag fattar. Han, det blev inte så många minuter i... Jo då. Ja. Tre minuter. Ja. Ja. Jag brukar alltid reta AIKs materialare Åke Bulten Andersson. För han gjorde 26 felfria minuter, säger han, ja, i Allsvenskan som högerback. Men nu har vi nog hittat hans, ja, överman när det var felfri i Allsvenskan. Men du, vad härligt att ha med dig, Torbjörn. Men det är innan du slutar, du har säkert många punkter på brinnan. Ja. Innan du slutar, du får, jag tycker det var trevligt att du presenterar mig som fotbollsspelare och ingenting annat. Men vad det här Hall of Fame, vad innebär det och vem är det, du som tar ut det, ni som tar ut det, vad... Jag var nyfiken. Jag kan inte säga att jag uppdaterar på er sändning riktigt. Så jag har inte... Nej, men då har jag två grejer. En är, när du kommer till jobbet så kan du och Martin dra på Fotbollsmorgon måndag till lördag. Så kan ni få recenser från fotbollsvärlden. Så det måste ni börja göra. Sen är det ju med anledning av att Allsvenskan fyller 100 år. Så har vi valt att plocka ut de spelarna som under de här 100 åren har stuckit ut. Som vi vill ha med i. Alltså som har gjort Allsvenskan till det är. Och för oss är du en självklar del av en Hall of Fame. Så det är ju anledningen. Precis. Det är en väldigt älskvärd spelstil som vi saknar väldigt mycket. Ja, verkligen. Ja, absolut. Men jag har ju en sista fråga till dig då, om vi nu ska kontra med det. Jag lärde ju känna Håkan Svensson när han bytte klubb upp till Stockholm. På den tiden så åkte jag med spelarbussen, för jag var lite reporter då. Det här med att han kände till alla lastbilar och lastbilsförare. Inte det helt fascinerande? Jo, och det var ju en stor passion för honom. Och fick han inte sitta i den där hytten varje dag så hade han säkerligen panik, kan jag tänka mig. Ja, men han höll på med det hos er också? Nej, men samtidigt som han var heltidsspelare så kunde han inte låta bli att köra iväg någon natt. Det var någon runda upp till Stockholm och tillbaka, sen stod han redo på träningen igen. Så han hade inte bara fotbollen som stor passion, utan det var lastbilar också. Ja, fantastiskt. Gud, vad mysigt. Men att han, bondpojken, flyttade upp till Stockholm var lite överraskande just då. Ja, men jag tror det var bra för honom. Ja, det var det. Så. Andra perspektiv. Tusen tack för den här morgonen och lycka till under säsongen. Öster är ju ett lag som man skulle vilja få upp i högsta ligan. Och då blir det ju också Smålandsderby på riktigt mellan Kalmar och Öster. Framförallt nu när det inte blir något Smålandsderby i Superettan heller, efter att J Södra lämnat. Nej, så är det. Tusen tack, Torbjörn. Ja, tackar. Tack så mycket. Tack. Hej då. Tack, hej. Ha det bra.
fantastisk människa. Ja. Verkligen. Men det är det här med Håkan Svensson, alltså målvakten då som han var i Halmstad. Det är ju roligt, ni vet den här lilla platsen bredvid busschaffisen. Mm. Ja. Det var där han satt. Det är den plats man vill ha. Ja. Det här vet man, det här är liksom ledaren i omklädningsrummet när man får den platsen. Ja, men det roliga är att den ledaren då sitter och säger åh, där är ju Åke från Ödeshög med ny lastbil, säger jag. Tuta på honom och sitta där och vinka till. Liksom. Lite diserande. Ja, ja, men ändå rolig grej. Ja. Verkligen. Och känna att det är alla lastbilar. Väldigt älskvärt. Ja. Och den säga. Där har jag inte sett innan. Det är väldigt svårt att se en allsvensk spelare idag göra så. Ja, eller framförallt som man säger, han tog en rep upp till Stockholm på natten och lämnade, eller hämtade en lastbil och sen ner och sen ställde man sig och tränade dagen efter. Tog det är Jakob inte... Bergström i så fall. Det hade han gjort. Ja, ja. Verkligen. Härliga Jakob Bergström. Är verkligen. Inte han liksom, när Fredrik den tionde kröntes så sa ju statsminister Mette-Marit att drottning Margareta hade ju liksom på något sätt knutit an till dåtiden men ändå förberett danskarna för framtiden. Är inte det Jakob Bergström för allsvenskan? Han är länken i mellan dåtid och nutid. Ja. Ja. Verkligen. Inte riktigt så jag ser på drottning Margrethe. Att hon har förberett det danska samhället för framtiden. Men absolut. Men du är inte dansk heller. Nej. Du förstår inte vad de har framför sig. Exakt. De tycker säkert det är jättekonstigt att jag sitter och liksom hyllar vår kung för att han är för Sverige i tiden. Mm. Det är han ju verkligen. Mm. Hörru du, nu ska vi ha med oss Johan Mangfors. Ja. Och många trodde att vi var färdiga med Hall of Fame och Halmstad. Men icke. Nu ska vi ta ett snack med mannen med näst kortast karriär i Allsvenskan. Och han har letat sig in i vår Hall of Fame. Och det är Johan Mangfors. Jag tror att vi har honom med nu. Här har vi honom. Och den 17 juli 2005 var en stor dag för den här mannen när han med 3 minuter kvar av mötet mellan MFF och HBK på stadion blev inbytt och gjorde sin allsvenska debut. Några fler minuter skulle dock inte bli för Johan, utan där och då summerades hans allsvenska karriär. Vi säger nu ett varmt välkommen till Johan som nu är med oss direkt från Halland. Eller var befinner du dig? Jag befinner mig i Harplinge, 2 mil norr om Halmstad. Halland. Så där befinner jag mig. Du, vad härligt ändå att Torbjörn Arvidsson har ett fint minne av dig. Både att han kände till dig och att du då är en quizmaster. Berätta gärna om ditt quizskapande. Ja, men det är ett stort intresse. Alltid varit quiz. Hålla koll på fotboll och vara med och hålla i själv faktiskt. Det var ju ändå elddopet. Man fick hålla quiz för Tobbe och andra HBK-are. Det var ju Janne och Wettergren och Haglund och hela gänget där. Så det var kul och de fick svettas. Hur är relationen till HBK idag? Ja, men den är bra. Jag följer dem. Jag är på plats början så ofta jag kan och kollar på hemma på TV också såklart. Även om Premier League alltid går före och sådär om det är på TV. Så. Men jag följer dem och håller på dem. Inte slaviskt. Och ett stort fan sådär, men jag följer dem. Absolut. Vad var det med Torbjörn Arvidssons spelstil som gjorde att du kände att det här är en spelare som jag vill på något sätt ta efter? Ja, men det var ju en krigare. Det var ju det. Det var ju den typen av mittfältare som... Ja, han gick av och det var ju tröjan inte blodig liksom, men det var ju smutsig, det var gräs, det var lera. Det var en otrolig karaktär som är lite utdöende, definitivt idag. Men även när jag kom fram så var den lite utfasande kan man väl säga. Den där nickspelaren och duellspelaren som gav allt i 90 minuter liksom. Som man såg upp till när man var yngre och som man fick sedan även dela omklädningsrum med ett par år där. Så det var ju stort. Faktiskt, I Expressens Ligabibel 2005 så jämfördes just med Torbjörn Arvidsson och du fick ju då kanske inte lika många minuter som han fick utan du fick dina 3 minuter. När insåg du att det är de här 3 minuterna jag får? Det var ganska snabbt därefter egentligen får jag nu säga. Även om jag var kvar året ut där 2005 och var med på bänken några gånger till så var det ändå. Det var ju mina 3 minuter i rampljuset, så det var ju så. Utan bolltouch.
Men tänk så här, ska man ha fina minuter, det var det. Ja. Ja, men ska man ha en kort liksom karriär, då vill man ju ha en väldigt kort karriär så att det blir en grej av det. Det här är ju perfekt. Det ska ju stanna vid liksom 3 minuter. Gör man 3 matcher, 4 matcher? Nej, 3 minuter. Mm. Mycket bättre. Hur slutade matchen, minns du det? Ja, det är för mycket. Ja, Malmö vann ju med 2-1. Så jag har kastat sig in där i jakt på kvittering sista 3 minuterna på topp. Aha. Även om jag var mittfältare så var det ju för att jaga kvitteringen då. Malmö vann med 2-1 på Malmö stadion. Synd att du inte vann, för då hade du varit obesegrad. Nu blev det... Har du vunnit? Ja, alltså, det är miss. Men det får de andra ta på sig. Jag var bara i 3 minuter. Så. Ja, hur många bolltouch hann du med? 0. Var det 0? Ja, ingen rörelse. Det blev ingen bolltouch, tyvärr. Nej. Det var det som var grejen. Det var 0. Det är inte... Jag var nära en gång. Det var en luftduell med Olof Persson. Jag var nära en gång till touch. Det var en luftduell med Persson där. Och jag trodde att den har ju. Så jag hoppade upp och... Ja, den var inom räckhåll. Men Olof Persson en armbåge i nacken. Och han vann den duellen. Så det var nära men ändå inte hela vägen. Det var snoppet. Ändå mäktigt att få gått i duell med Olof Persson. Det får man ändå säga är en allsvensk legendar. Också för att hans sjungande på sidan om planen. När man är uppe i A-lag, man har gjort ändå raljant då kanske, men du har ändå gjort inhopp och ändå fått känna på det. Vad sa tränarna till dig liksom efter det för att motivera att du inte fick hoppa in eller få en start? För jag tänker väl att du känner väl då vid den här åldern 20 bast har fått chansen lite grann att, ja, men vad händer nu egentligen? Och du tränar på hårt och har Torbjörn som förebild och kämpar hårt och så här. Kände du själv att du borde fått fler chanser och hur gick dialogen med tränarna? Ja, det kan jag väl inte säga att jag kände, så man känner ganska bra var man ligger i hierarkin liksom och vad man har i sig, var man ligger truppmässigt så där. Och jag var ju ändå sista man i truppen, kanske näst sista liksom. Så det var ganska uppenbart att det var ju förmodligen bara någon match det skulle bli liksom. Så jag kände väl under det året 2005 att när det började närma sig bokslut och man skulle ta beslut om nästa års trupp så var det ändå att aldrig, man hade förhoppning givetvis, men det var på gränsen och tyvärr så blev det att de inte förlängde med mig då. Så det var ju ingen dialog fortlöpande under hösten utan det var egentligen ett besked som kom då från Janne. Ja, någon gång november, december. Så jag har bytt ihop och tog nya tag i nya klubbar som var på den tiden. Vad gick du efter Halmstad? Vad tog du vägen då? Då blev det Ängelholms FF i ett par år där. Roa Hansen som är tränare förra året och nu är sportchef i Ängelholm började sin karriär där då 2006 i Division 1 Söder och ville ha över mig från HBK. Så riktigt var det 5 år, Division 1 Södra i 2 år och sen några år i Superettan också. Så det var ändå också en trevlig tid i Ängelholm faktiskt, måste jag säga. Mm. Och det är inte kattpiss direkt att lira i Superettan och Division 1 Södra. Så att ändå, det blev ju ändå bra till slut där och kan ju ändå stoltsera med felfri i Allsvenskan. Den 100-åriga historien så är det ändå att få sig med felfria. Ja. Ja. Dock segelös. Men felfri. Och bolltouchlös. Bolltouchlös. Ja, men vad fan, det är sånt som händer. Du, vi ska försöka plocka ut lite bidrag här från lyssnare och så alldeles strax. Men om du har någon som du skulle vilja, förutom dig själv och kanske inte Torbjörn Arvidsson då, trycka in i en Hall of Fame. Vem ska du, utifrån dina minnen från Allsvenskan, vem sticker ut på ett eller annat sätt? Kanske inte behöver vara den bästa. Nej, men det man minns, eller jag i alla fall, det är ju 90-talet jag växte upp. Det var ju Allsvenskan, det som gällde liksom för Premier League då. Och det var ju ändå många profiler. Men det som först kommer upp till huvudet då är väl kanske exempelvis Degerfors, jugoslaverna där. De första utländska importerna som var jävligt var trevliga inslag, liksom Milenko Vukcevic och Dusko Ivinovic och Vojadin Stanojkovic var den tredje där. De var ju fina spelare och ändå något som var lite exotiskt, att det var utländska spelare i Allsvenskan. Apropå möjligtvis de i så fall, om man ska ha något allsvenskt.
Apropå Degerfors så är det ju också väldigt roligt med Ulf Ottosson som både du och jag kommer ihåg. Han hade ju, och kallade sig för Mål-Otto, för att han då gjorde väldigt mycket mål. Sen hade ju han en vår, har jag för mig, när han gjorde väldigt mycket mål. Och sen så, man jobbade med telefonsvarare på den här tiden såklart då. Och då ändrade han sitt telefonsvararmeddelande från hej, det har kommit till Mål-Otto, till det mer internationella då. För han förstod ju att agenter kommer att ringa. Hi, you reach goal Otto. Alltså, den här anekdoten är ju definitivt med i Hall of Fame. Jag tror det är tionde gången du har dragit den. Ja, men det är så bra. Det är så bra. Det finns inte. Ja, vilken kung otrolig. Alltså. Ja. Det är otrolig. Hela det gänget. Ja, verkligen. Mm. Och där, ja, vad fina tider. Hörru du, Johan, tusen tack för den här morgonen. Jag imponeras ändå över att man har fått göra minuter i Allsvenskan. Och det är inte ofta man pratar med människor som är felfria. Nej. Stort tack. Väldigt hedrande för mig. Ja, tack så mycket. Hej. Ha det gott. Ha det bra. Alltså enda som hade varit bättre det är om han hade tagit ett rött kort det första han gör. Ja, faktiskt. Det är ju... Alltså hade man vetat på förhand att jag får bara 3 minuter. Mm. Och då vet att säga, ja, man kanske inte liksom kommer kunna göra så mycket med man vill ju lämna ett avtryck. Då är det att gå in och ta ett rött. Ja. Faktiskt. Det hade varit starkt. Mm. Det rullar ju på här med vilket tempo vi håller. Vi får ingen lugn och ro. Ja, nu en apropå, måste tänka, vad blir det? Blir det sent 90-tal eller tidigt 00-tal? Svårt, jag tror att vi kan vara jämngamla dock, även fast jag ser lite yngre ut. Så kom ju han från Dalarna ner till Göteborg. Satan, vad duktig han var. Martin Eriksson som fotbollsspelare. Var ju teknisk, hade ju en spelstil som imponerade. Spelade samtidigt som Hasse Blomqvist i Blåvitt också. Mm. När Hasse gör en legendarisk intervju innan matchen att typ varit borta länge och säger så här, jag ska göra 4 mål och lite när det var målsättningen. Jag tror att han gör 1 mål och spelar fram till 3 och lite när, mot Malmö just. Mm. Och den matchen spelade Martin Eriksson också. Som numera då är sportchef och... viktig kugge i Häcken. God morgon Martin Eriksson. Hur är läget? God morgon. Jo, men det är bra. Tack för de fina orden. Ja, faktiskt, jag hörde lite innan där. Så att, jag är nu lite äldre då. Så jag spelar ju faktiskt med Dusko Radinovic i Brage. Ja, ja, ja. Mm. Otrolig spelare. Libro. Var med alla, varje anfall. Ja, och visst var de så bra på ett sätt som nästan folk förstod inte riktigt där och då hur bra de var? Nej, så var det. Han spelade ju i på absolut högsta nivå. Sen så var han ju extremt vältränad. Jag tror han var 38 när vi spelade upp. Men fortfarande väldigt, väldigt trimmad. Libro som var med i varje anfall. Ja. Libro... Spela med. Men Libro-rollen är ju, jag satt och pratade med några där med anledning av Beckenbauer gick bort. Mm. Och att det där med pendeln slår. Är det någonting som skulle kunna komma tillbaka till fotbollen när det skruvas allt mer och mer att ha den friheten och den positionen eller den spelaren? Ja, vi har väl någon form av modern nu med alla de här trebackslinjerna eller femback. Då finns det väl ändå inslag av det, även om det inte är alls på samma sätt kanske, men jag vet, ja, det är nog, man ska aldrig säga aldrig, saker går väl runt i mode också, så att det är väl ingen orimlighet. Jag tänker liksom de här flygande högerbackarna utan defensivt ansvar som vi ser så mycket av nu, det är väl liksom lite halvbackar vad det var förr i tiden. Ja, liksom. Precis. Mm. Så det kan man se, det har ju verkligen kommit tillbaka. Häftigt, man ville ha Libro tillbaka. Libro och halvbacka och köra de här liksom, vad var uppställningen? Innerhalv. Ja, exakt. Men ja, du, Libro förlänger ju karriären med några år, så det är bra. Ja, Glenn Strömberg berättade det för mig att han var jävligt nöjd med att kunna kliva bak i banan och stå och peka de sista åren. inom på en Libro-position. Det gjorde att man höll lite längre. Men du, till Häcken då och det som ni har framför er. Vi har ju noterat att ni har tappat succétränaren Per-Mathias Högmo. Ni har... tappat en av tvillingarna, Gustafsson. Ny tränare in. Hur känner du dig så här i den 17 januari?
Nej, jag känner mig väldigt inspirerad. Jag har haft en väldigt fin uppstart. Det har varit en lång säsong. Så att det är klart att alla var väldigt slitna efter det. Både spelare, tränare och sportslig ledning. Med allt som det har varit. Så att, jag tror nu när vi har kommit igång, få lite nytt blod, ny energi, så känns det väldigt inspirerande, ska jag säga. Och nu har vi bara två träningar, så det är väldigt svårt att utvärdera än så länge. Teamet, även om det inte är helt intakt än så länge, så känns det väldigt, väldigt bra. Det känns, som jag sa, inspirerande, det känns strukturerat och både spelare och ledare känns väldigt taggade. Så att, det är väl min status just nu. Varför blev det Paco Johansson som fick äran att träna ditt lag? Ja, och den enkla anledningen, om man nu ska säga så, att han passade bäst in på vår profil. Tillsammans med då att man, jag tycker också det är viktigt, den här personkemin som man får i när man träffas och sitter ner och diskuterar i djupet. Det är väldigt viktigt för mig att kunna vara transparent, att kunna vara direkt, att kunna vara ärlig, att ja, ha den här klyschan, men högt i tak, men där man faktiskt vågar vara, säga sin mening och vad man tycker, och att vi kan ge och ta varandra. Det var väl en stor framgångsfaktor för mig och för Mattias i saker och ting, och liksom att allt det man såg på plan var ju ett resultat av allas vår input på något sätt, där vi kunde hitta liksom en bra väg framåt. Och det är väl så vi gillar att jobba som klubb, att vi har en riktlinje, men där så finns det massor av kunnande och expertis och sen så diskussioner kring det. Så det var en otroligt viktig faktor, och den känslan fick vi direkt. Och sen är det ju hela innehållet kring Park och fotbollarna står för, personerna, när ledarskapet, lite som jag är inne på, struktur, driv, väldigt orädd i form av, det är ju klart att det är en position att ersätta med förväntningar som kommer, och där känner han sig väldigt trygg i utmaningen. Det är väl också lite som jag själv känner, och är att det som har varit, det har varit, nu ska vi framåt och försöka utvecklas vidare. Hur mycket påverkas ditt jobb nu att det är Paco istället för Högmo? Jag tänker, är det lite andra spelare ni går efter nu, eller har ni liksom lagt ett pussel sedan tidigare som han får liksom anpassa sig till nu, eller hur ser det ut? Ja, men det blir väl lite både och. Det blir ju, det är väl alltid som man vill ju alltid att tränaren ska kunna vara med och sätta en viss prägel, och så blir det ju alltid. Paco kommer ju med sina idéer och tankar. Och sen så har vi vår grundfilosofi som vi liksom inte kompromissar med i totalen. Så att jag skulle säga att truppen passar väl relativt sett bra in. Och sen så har vi väl ganska liknande tankar om vilken typ av förändringar vi önskar göra. Så att det passar väl rätt så bra in. Och sen så blir det alltid någon detalj, någon spelare, någon position så där som man ser lite olika på, och säkerligen så kommer det också växa fram under första månaden när han får lära känna spelarna lite bättre, när vi börjar spela lite matcher. Det brukar också liksom, man ser hur saker och ting passar in och hur det slår ut med kemin mellan. Det kan alltid vara några spelare som kanske inte riktigt har funkat innan och som funkar nu och vice versa. Så att det är väl lite sådana saker. Hur mycket har tränaren att säga till när det gäller spelarförvärv? Ligger det bara på dig och tränaren får liksom acceptera den truppen han får, eller hur mycket får de påverka? Först och främst så är det ju Erik Friberg och teamet vi har där som gör liksom grovjobbet i att ta fram profilerna och det jobbet. Så det är ju de som egentligen, och där sitter jag givetvis med och är ju deras chef, men det är ju de som, det är där liksom hela processen börjar. Och sen Paco har ju ett stort intresse av att vara med, vilket jag tycker är bra. Det är lite olika hur tränaren känner, men vara en del av processen. Men beslutsfattandet ligger ju till slut hos mig, det gör det. Men jag vill involvera, och i de flesta fall så kommer vi till någon form av enighet där vi känner att nu kör vi. Och jag är väl med i en senare fas av det, när man liksom mer har, urvalet är ganska litet och när man vill gå lite skarpare.
Jag tror att vi är ganska många som imponerats över Häckens sportsliga organisation de senaste åren. Och det har ju uppenbarligen många andra gjort också med tanke på att ja, men er chefscout lämnade väl förra året för att bli huvudtränare i Norge. Och nu får också Högmått väldigt bra jobb i Japan. Hur gör ni någonstans för att rekrytera och få träff på så många positioner som ni ändå fått under åren? Men jag tror rekryteringen är väl, det var vi väl ändå ganska tidigt ute med att känna att om man gör en, vad ska man säga, en kanske normal arbetsrekrytering där man sätter premisserna för vad som är viktigt i profilen. Vi har ju varit ganska noga med strategiskt hur vi vill jobba. Det är också ett antal mål där kopplat till resultatet och utvecklingen hos oss. Och att man förstår de sakerna, det har varit en viktig parameter. Och sen är väl, ska jag säga, när vi väl är där så är väl också det jag tycker varit våran styrka, det är ju hur vi utvecklar varandra internt. Lite som jag var inne på, att vi stimulerar varandra. Att vi på GPA, Gothia Park Academy, så jobbar vi otroligt många, både här och dam, stab, akademi. Och sen sitter ju hela vår organisation där med Gothia Cup och evenemang. Och det är många kompetenta personer, så det är många man träffar. Alltså, så att det är också, miljön är väldigt viktig för oss. Men det är väl det vi har varit duktiga på. Och en rekrytering som jag tänker på också, det är ju att ni, jag vet inte om det är officiellt än eller inte, men min kompis Paka ska ju träna ert U19-lag, eller P19-lag. Mm. Honom får ni verkligen vara rädd om. Assisterande, ja. Absolut. Ja. Toppen kille, verkligen. Det är klart vi ska göra. Ja, verkligen. Och kompetent fotbollsmässigt och väldigt intressant. Han ska få börja sin bana här nu, så att det ser vi fram emot. Vem är det som sätter strategin som ni ska jobba efter? Ligger det... Alltså är det personbundet i Martin Eriksson eller är det klubben i stort som sätter en strategi som ni sen måste förhålla er till? Det är väl lite både och. Vi har väl gått i bräschen i sporten och ligger lite ett år före klubben i övrigt strategimässigt. Så vi ligger väl, nu är det vi egentligen ska presentera efter Q1 har vi sagt, ska vi vara på plats helt och hållet med nästa 24 till 27. Där vi har börjat implementera men jobbar lite tydligare också. Men det är väl jag som ansvarar för den. Tycker det är väldigt stimulerande att jobba med det. Och sen så har vi Anders Wanberg som är vår strategiska chef, utvecklingschef. Som har som uppgift att se till helheten, att den hänger ihop i klubben. Och jobba med den här typen av frågor. Så det är väl egentligen vi två som sitter mest. Och sen så har vi ett... Ja, vi är väldigt formellt med strategiskt råd med ett, som vi kallar för sportråd, där sportchef, dam, akademichef och vi två sitter och försöker hålla ihop helheten i klubben. Och hur mäter ni målen? Hur ser ni till så att ni ligger i fas med strategin? Ja, nu har vi varit ganska sådär utifrån generellt så att vi ser våra framgångar. Lite generellt kopplat till ja, men de resultat vi har gjort, de spelare vi har flyttat upp, försäljningar vi har gjort och så vidare. Så att vi, där är väl en stor strävan att hitta tydligare mätpunkter och KPI:er som man brukar prata om kring varje. Så det är väl en stor utvecklingsdel som vi vill sätta under året. Superspännande där, för det är ju någonting som jag tror att rätt många allsvenska klubbar skulle behöva göra för att kanske svara. Det är lätt att säga... Som många gör. Vi har som strategi att tjäna mer pengar. Eller vi ska vinna. Men då glömmer ju bort det lilla huret. Hur ska vi göra? Hur ska vi agera som klubb för att nå dit? Och hur får man alla att förstå strategin? Och alla jobbar åt samma håll. Jag kan tänka på att det kanske är det svåraste att få in i en så stor organisation som du beskriver. Att alla drar åt samma håll. Mm. Och det tar ju tid. Det är ofta också att man hamnar i ganska mycket praktikaliteter, vilket jag förstår, för att de som jobbar i organisationen, inte minst som jobbar ungdomakademi, som är ute och sliter varje kväll och kanske inte blir sedda och kan tycka att de här stora cheferna som kommer med massa fina ord kan vara jävligt irriterande. Men jag tror ändå att om man liksom är ihärdig över tid och framförallt kanske erkänner att man inte har alla saker på plats hela tiden, utan att man är lite ödmjuk i det. Och se att det är saker som man faktiskt kan eller vill utveckla. Och att man ändå påbörjar något och vågar påbörja något utan att vara fullkomligt färdig med någonting. Det tror jag är väl en faktor som vi i alla fall har jobbat med som har funkat relativt sett bra. Mm. Du, innan vi släpper dig så en sista fråga.
Om du ska plocka ut en spelare som har stuckit ut i Allsvenskan och kanske trycka in i en Hall of Fame, vem skulle det bli? Stuckit ut i Allsvenskan. Det är så många. En spelare alltså. Vad har ni varit inne på? Då går ni tillbaka hela tiden. Ja, men du får anfälla när som helst. Det kan vara nu eller det kan vara 90-talet när du var som hetast. 100 år bakåt. Ja. Hetast, det var ju fan knappt spelare. Jag spelade Allsvenskan 2000 tror jag. 2000. Ja du, vem ska vi ta? Måste ju ta någon från min kära klubb. Vi har ju en ikon som tullade mig någon gång och spred ett fantastiskt leende. Johan Lind, hans tröja används ju inte. Men det är väl en utifrån Häcken som är en ikon och som var klubben trogen och som ja, men stod för mycket fina saker kopplat till fotbollen. Och som kanske, ja, kanske inte riktigt funkar så nu, men som funkade väldigt bra då. En extrem fighter och bra person. Och som gjorde, vad ska jag säga, som optimerade sin karriär och sina förutsättningar, tror jag. Mm, härligt. Tusen tack för att du var med den här morgonen, Martin. Ja, tackar. Och lycka till. Vi håller kvar de här. Ja. Därför från en Eriksson till en Andersson. Okej. Okay. Är steget inte långt. Intensivt. Utan det är ju två vinnare vi har att göra med. 2023 var ett riktigt succéår för Bayern och speciellt Jonna Andersson. Cupguld, SM-guld och VM-brons. Det kan väl knappast bli bättre. Men hur ska Bayern och Jonna nu följa upp det här? Med oss på länk alltså, huvudpersonen Jonna Andersson. God morgon. Välkommen till Fotbollsmorgon, Jonna. Hur är läget med dig? Det är bara bra. Hur är det själva? Jo, bra får vi ändå säga trots kylan som är där ute. Och till skillnad från dig så ska inte vi behöver liksom inte gå ut och träna. Nej, vi sitter bara inne. Hur funkar det när det är så kallt att bedriva fotbollsverksamhet? Jo, men det har väl varit lite upp och ner. Det är klart att det behöver bli lite praktiska saker som ska sitta när det är som igår för kallt för att träna ute. Förra veckan gick ändå helt okej. Vi tränade på i slutet av veckan på Kanalplan. Igår styrde vi upp så att vi tog oss ut i Bosön. Alla vill träna inomhus så att Bosön är fullspäckad den här tiden, men vi fick en tid och ska vara där nu i veckan, så att det funkar väldigt bra när vi har bokat upp där så att det kan vara inomhus. Jag tänker, du som är där, liksom, lite specialist när det är fasta situationer, tar man lite hänsyn till liksom, kylan och så? För jag tänker, det borde ju påverka liksom, bollens bana genom luften. Faktiskt ingenting jag har tänkt på och ingenting som jag än har lagt fokus på, utan nu känns det som att få en touch på bollen i det vanliga spelet och få in en grundkondition så får jag träna på fasta situationer sen kanske när det blir lite varmare. Det hände ju grejer i Bayern får man ändå säga. Först såklart då med SM-guldet som måste ha varit hur stort som helst. Men det här med att tränaren Pablo Pinones Arce nu lämnar. Vad säger du om det? Hur mycket betyder det för er att han lämnar? Nej, men det är klart otroligt tråkigt för oss. En tränare som har varit där och byggt upp den här klubben och varit där och funnits där för väldigt många i vår grupp som har betytt otroligt mycket för laget och för klubben i sig. Så att det kom som en chock såklart. Otroligt ledsamt, tråkigt att han stack, men också förståeligt efter den säsongen som vi hade att han också vill testa sina vingar någon annanstans. Så att otroligt glad för hans skull, men väldigt tråkigt för oss såklart. Vilka var hans styrkor tycker du? Du säger att han betydde mycket för många. Ja, men han har byggt upp en väldigt attraktiv fotboll, väldigt offensiv fotboll där han har fått ihop alla spelare på utanför planen. Han har också pratat väldigt mycket om att alla är otroligt viktiga oavsett om du startar, sitter på bänken, kommer in.
och mån om alla personer. Det är inte bara fotbollsspelet, utan personerna utanför planen är otroligt viktigt, att vi skulle må bra också. Så att det är en bra tränare, men också en väldigt bra person. Du, nu om man då ska bli lite Stockholmsmuppig här då, men Bayern vinner SM-guld, Djurgården i Allsvenskan, BP i Allsvenskan, AIK i Allsvenskan. Vad tror du att det här kommer betyda för Stockholmsfotbollen? Ja, men jag hoppas väl att det börjar eller stabilisera sig, men att alla klubbar är kvar. Det har ju varit lite upp och ner och kanske lite svårt för vissa klubbar att satsa och bli stabila klubbar. Så att det är skitkul att det är många Stockholmslag med och att det blir många stora derbyn som är väldigt, väldigt speciella i Stockholm. Så att jag hoppas att det kan fortsätta så, att det blir en vana att det är många lag i Stockholm som... Men det är klart, det är svårt. Även om det är en stor stad, så är det svårt att få kanske in många topplag i Stockholm. Men det är klart att det är en förhoppning. Och, ja. Efter SM-guldet nu så väntar ju Champions League-spel för Hammarby i år. Hur förbereder ni för det i truppen, sett till att värva in spets eller liknande? Hur märks det av att ni förbereder för tvåfrontskrig, om man ska kalla det på det sättet? Men vi är ju medvetna att det kommer komma. Dock är det väldigt långt fram. Så att för oss så det är klart att klubben jobbar och vet om det, vad vi behöver och så. Men för oss är det otroligt viktigt att fokusera på vad som är nu. Vi kan inte börja tänka som lag på vad som händer i höst, utan vi har en vårsäsong att spela en cup. Sen fullt förtroende till att klubben gör det yttersta för att vi ska kunna vara med och kämpas i Champions League. Men det är klart att en bred trupp behövs. Det behövs lite spetskompetens, men jag tycker att vi har ett otroligt bra grupp som kan definitivt ta oss igenom det här året. Men för oss, vi har inte tänkt jättemycket för Champions League än i alla fall. Men måste kännas lite roligt ändå. Alltså man måste kanske gå runt och tänka lite på de matcherna och de eventuella motståndare man kan få. Vi såg ju när Häckens damer slog ut Real Madrid nyligen exempelvis. Och det blir väldigt häftiga matcher. Är det någonting som man kan längta lite efter då? Ja, det är klart. Det är ju ett mål som många spelare har och som klubben har haft nu. Och nu står vi i den situationen att vi faktiskt ska gå in i ett Champions League-kval och förhoppningsvis kunna ta oss vidare därifrån. Så att det är absolut något som vi spelare, men också klubbfans längtar otroligt mycket till, absolut. Du, låt oss lämna allsvenskan lite grann och ta oss till landslaget som, jag sa ju det, att VM-brons med dig in och sen så blev det inte riktigt vad ni hade hoppats på, eller vi heller hade hoppats på när det gäller kvalet till OS. Hur surt är det nu när man tänker på det? Men otroligt surt såklart. Det var en tuff grupp, absolut. Men också matcher och prestationer där vi kanske inte känner att det gick våran väg eller att vi presterade på den nivån som vi ville. Så att otroligt tråkigt och tungt. Och framförallt att vi inte kunde klara den andra positionen. Utan nu blev det tredje plats, så att vi måste kvala för att hålla oss kvar. Så att det är väl kanske den som jag tycker svider tyngst. Mm. Vad tror du var som gjorde det att liksom de prestationerna kom där i Nations League? För jag tänker, det är väldigt kort emellan VM och att Nations League drog igång. Det är VM där det var liksom, fantastiska prestationer där, medan då som du säger liksom, kanske lite mer önskar då i Nations League, men ändå så kort emellan det. Vad är det som gör att det liksom skiljer så mycket på så kort tid? Det är svårt att sätta fingret på. Det känns som att ibland har man tyvärr som fotbollsspelare sämre dagar och bättre dagar. Sen var det inte katastrof, men absolut inte den nivån som vi känner att vi kan spela på. Sen möter vi som Spanien ett otroligt skickligt lag och vi är ändå med in i det sista, men sen går luften ur lite i andra halvlek och ja, det var motigt helt enkelt. Sen är det svårt att sätta fingret på exakt vad det var. Sen möter vi Schweiz i snöig match som heller inte fotbollsmässigt blir dit vi vill det. Så att, ja, otroligt tungt. Du,
Man brukar ju prata om det här med att man vänder hem på något sätt och då för att takta ner sin karriär. Men man får ju känslan av att vända hem för dig, Jonna, har ju blivit ett jävligt bra steg. Jag följer ju Chelsea, som du kanske vet, och såg där. Och känslan är att du får liksom ett större ansvar, en större roll här i Hammarby. Hur mycket har det utvecklat dig att gå hem, alltså nästan gått fel väg för att utvecklas? Ja, men det var väl en känsla jag hade när jag väl kände att jag vill tillbaka till Sverige, så var en nyckel för mig att jag ville gå någonstans där jag kan ta steg, både såklart fotbollsmässigt men också ledaregenskaper på och utanför planen, och växa som person, fotbollsspelare och ledare. Och där kändes Hammarby som ett klockrent val. Så att jag känner att jag har vuxit, men jag känner också att jag har mycket mer kvar att ge, och känner väl fotbollsmässigt att jag känner att jag kan ännu mer. Och då är ju då frågan, hur har du ett utlandsäventyr kvar i dig? Alltså, svaret just nu är inte att jag tänker på det eller känner att jag måste ut igen och testa det. Jag trivs otroligt bra i Hammarby och i Sverige, men stänger absolut inga dörrar, så att vi får se vad som händer framöver. Härligt diplomatiskt svar, jag älskar det. Sist men inte minst då, vilka lag ser du som de största utmanarna till er att vinna SM-guld 2024 som det är nu? Sen kan ju mycket hända under sommaren och så vidare. Ja, men det är spännande. Det känns ändå som att det har hänt lite i vissa klubbar. Några klubbar som har tappat ganska många spelare men också fått in ett gäng. Så att, svårt att säga när man inte riktigt har sett och klubbarna har satt sina trupper. Men såklart Häcken, Linköping är alltid med och slåss där uppe, så att, och ändå Linköping har tappat några, men Häcken har fått behålla i princip samma trupp, så att men det kommer ändå vara förhoppningsvis ännu jämnare serien än vad det var förra året, och då var det otroligt jämnt, så att Häcken, Linköping absolut med och fightas där uppe. Mm. Tusen tack för den här morgonen, Jonna, så hoppas jag att vi hörs snart igen. Tack så mycket. Tackar. Tack, tack. Och vi är alldeles strax tillbaka då med en mygga på länk. Vad betyder det där? Det är någon sorts form av taktik där kanske. Han kanske bara vinkar. Kom igen nu! Vad trevlig den nya killen. Då sa de till mig på bänken att när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt. Det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff, och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor. Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Nej. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. David Fjäll, Per Frykebrant, Elsa Alm och alldeles strax då via länk vår favoritmygga. God morgon, myggan. Hur är läget? Det är jättebra. Själv då? Det är bra. Är det för kallt för dig att gå ut? Ja, men alltså det är ingen moppeväder och du vet hur det är. Ja. Jag respekterar det där alltså. Ja. Myggan, jag måste hälsa också. Du fick jättemycket beröm av min syrras pojkvän i helgen som jag hängde med. Han är ganska nybliven supporter och bara liksom kollat på Premier League något år och börjat följa Arsenal och sådär. Men han brukar kolla på oss ibland och säger att myggan, det är hans absoluta favorit. och tydligen har min syster även också fått se det här. För han brukar tydligen klippa ut när du ger lite tips och sånt och skicka vidare till folk. Så att, oj. Ja. Ja, du har ett stort fan där ute.
Ja, kul. Hälsan mår så gott, men pressen ökar ännu mer, känner jag. Han säger det, oavsett hur det har gått föregående vecka så är alltid så säker på din sak. Och det tyckte han är härligt. Ja, det heter det är liksom spelberoende, den sjukdomen heter. Ja, så kan det vara. Förra veckan såg vi fast att 2024 var året då myggan bara skulle sluta bry sig. Ja. Och att han bara stannade hemma idag när det är lite extra kallt, det stärker ju den tesen. 100%. Det är myggans år i år. Jag tänker inte... Är det minusgrader? Nej, då går jag inte ut. Då går jag inte ut. Precis så. Framförallt, finns det någon som kunde bry sig mindre om Andrea Mellbergs tweet om Mourinho? Den var underbart. Det var kul när du nämnde ordet Peter Wettergren. Jag kände hur jag bara försvann in i någon form av liksom dimma. Morgondimma där. Ja, otroligt. Öppnade fönstret, kollade ut över barngården. Men du... Det är ju så att om man nu skulle ha spelberoende så finns stödlinjen.se. Mm. Viktigt att säga. Och det vi ska prata om nu är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino. Och man måste vara 18 år eller över för att ta del av det här och ta del av tipsen. Och det är en onsdag och då har jag, om inte helt fel, så är det oddset med myggan, eller hur? Ja, en trippel. Ja. Och det är lite Copa del Rey och det är lite allt möjligt ikväll, FA-cupen och sånt. Så att vi har fått ihop en trippel där. Men det är inte jättemycket matcher, så vi har fått gräva lite grann i jorden där vi står. Men om vi börjar där så har vi Blackpool som är ett kul offensivt League One-lag som möter Nottingham med en massa spelare på AFCON. Och det är 2-2 senast, det här är omspelet. Jag tror båda lag är i mål och 1,66 får vi, 86. Mm. 1,66. 66, ja. Mm. Det är tycker jag är superbra odds. Och så har vi ligaledarna Girona i Spanien som möter Rayo Vallecano som har haft semester i 2 veckor. Men de har inte gått så långt i Copa del Rey förut. Nu gör de det, så att nu vinner de hemma enkelt. Och så har vi bytt lite nya... Lag jag följer mer och mer, Valencia, det är Rafa Benitez derbyt i Copa del Rey. Och Celta Vigo har ju äntligen fått lite luft under vingarna, men de kommer att satsa på ligan och inte kuppen, ska jag gissa på. Jag tror inte Aspa spelar ikväll och därför tror jag Valencia vinner ganska enkelt. Och då har vi 6-22 totalt i odds. Mm. För, kommer inte långt med de där 62 kronorna kan jag säga. Det är en bulle. Får lägga dem på hög. Ja, exakt. Det är 2024. Man kan trycka på 15 spänn ikväll, tror jag. Så får vi en lunch. Ja. Inflationen är på väg ner. Det är det som grejen. Inflationen är på väg ner, exakt. Jag kan inte trycka upp mer. Då är det ju förra året kanske. Ja. Hade det varit rimligt. Ah, okay. 20 kronor. Men i år så är det ju. Mm. Den är ju på, vad var det de sa? 2,6. Det är lite olika mätt. Ja. Lite för högt. De var ju upprörda. Det skulle bara varit 2,3 nu egentligen. Vi hör ju hur de pratar. Men du, det är lite spännande här. Du säger Nottingham har många spelare borta på AFCON. Och dessutom den här straffet hängande över sig. Hur tror du det kommer påverka laget, klubben? Jag tror att det kommer att påverka en hel del. För att de andra lagen, det är rätt bra Premier League år i år. Det är kul, man borde göra en grej på det egentligen. För att det händer lite saker. Notts County och Wrexham i League 2 har ju sådana enorma pengar. Mm. Så League 1-lagen vill ju verkligen ta sig upp i år. Och det får en effekt på Championship också. Att de också tar sig upp. För att nu kommer det mycket pengar nerifrån. Så att det är inte ett bra läge att börja trilla ner i divisionerna. Utan nu ska man nog ligga kvar där man är. Och jag tror Nottingham kan få det väldigt svårt. Och i och med det här poängandraget. Och deras skador också. Mm. Och det är väl Everton är ju, tycker man nästan synd om. För de har ju blivit straffade en gång för Financial Fair Play. Eller brott mot det. Men ganska många poäng också. Ja, 10 poängsavdrag. Mm. Och nu blir de straffade igen. Där de dessutom då blir straffade för samma förseelse igen. Mm. Och ska överklaga det. Har du fått någon, du är ju ändå du rör dig i Liverpool, staden Liverpool med tanke på att du håller på det laget. Hur går snacket runt straffet runt Everton? Ja, men det är väl det där att jag har två saker i huvudet samtidigt. De har ju svårt, jag förstår det också, det är ju jätteklurigt det där. Det känns ju väldigt taskigt att få ännu ett straff för någonting de själva hävdat att de har rapporterat in. Men med det sagt har de brutit reglerna och det intressanta var väl igår att de sa att den här Manchester City-härvan däremot, vi kanske inte får ett beslut, även om det kommer
ja, nästa år eller om ett år ungefär, så verkar det som att där har vi mer kött på benen än vad man tror, vad man läste igår. Så det är ju jättespännande faktiskt. Alltså att de har gjort, det finns bevis på att de har gjort fel, alltså, eller är det så att City har kött på benen så de kan försvara sig i det de har gjort? City kommer ha garanterat kött på benen för att försvara sig och pengar för att göra det. Men det verkar som att FA ändå har någon tidslinje för City nu. Och även då för den här Chelsea-härvan som också är lite svår att förstå egentligen vad som har hänt. I och med att det är Abramovich som är den skyldiga och inte Todd Bowley. Så att det i Citys fall är det 9 år av någon form av sponsorfusk. I Chelseas fall vet man ju inte riktigt. Det är vissa år under Abramovich så att säga som de ska ta upp. Men jag är jätteglad att vi får se lite beslut. Och jag tror att de kommer ändra reglerna nästa år till UEFAs regler. För att det blir enklare att följa då UEFAs regelbok i och med att de engelska lagen spelar i Europa. Och det kommer göra det lite enklare för oss andra att förstå också, tror jag, hur det funkar. En sak som debatteras ganska mycket i parlamentet, för att fotbollen i England är lite mer sammankopplat med politiken än vad den är i Sverige. Och där diskuterar de jättemycket i att så här, ja, men det måste finnas en oberoende kommission någonstans som granskar och liksom utdömer straff. Och det är lite intressant för att Shadow Minister of Sports för Labour, hon är ju Liverpool-supporter och hennes pappa är någon så här jättekänd Liverpool-trubadur-gubbe liksom. Mm. Så att, jag tror att hon är ganska personligt investerad i liksom att få till en oberoende kommission, sett till att Liverpool är ett av de lag som kanske drabbats hårdast av att City har fått göra lite vad de vill med det här regelverket eftersom man har varit tätt bakom under hela tiden. Och man hoppas ju någonstans att kunna få till bättre regler så att även storlagen också döms när de faktiskt gör fel. För många tycker att det är ganska orättvist att det bara är i Everton som absolut, vi kan prata liksom om att de har överskridit gränsen med liksom om 25 miljoner och sådär, men det är fortfarande mycket pengar. Men i en kontext där City kan göra precis vad de vill och förmodligen har liksom gjort betydligt mycket värre saker, så är det ganska många som tycker det är orättvist att man bara drabbar smålagen. Ja, exakt. Det var ju väldigt, det var i princip klart ju med den här typen av liksom kommissionär för några år sedan, men då följer liksom Liz Truss regeringen där och då blev ingenting av det överhuvudtaget. Och sen så, ja, det är konstigt hur liksom en sån fråga bara försvinner för att liksom premiärministern försvinner när det inte var hennes fråga. Så. Men man märker nu hur de här inhemska reglerna i fotbolls-Europa börjar få mycket mer liksom så här konsekvenser, eller det får effekt på ett sätt som UEFAs regelverk inte alls har gjort. Jag menar, i Spanien och nu är i Premier League, det är två helt olika liksom regelverk och olika saker såklart. Men jag menar, det är ganska många klubbar nu i Premier League som så här verkar åka dit på det. Och det kommer göra att det här transferfönstret nu i januari, det kommer behöva hända grejer. Både för Everton, för Nottingham. Nottingham försöker ju fiffla lite där med att få Brennan Johnson-försäljningen som gjorde i första september att räknas in i liksom fjolårets säsong. Vilket väl är lite önsketänkande kanske. Men så Chelsea till exempel, där måste det väl hända grejer i det här fönstret för att man... Eller man kan ju fortfarande sälja spelare i juni även om man inte registrerar. De har ju fått att de kan värva. De har inte brutit mot Financial Fair Play som det under Todd Bowleys tid då i alla fall. Men det intressanta tycker jag är ju när klubbar ändå har gått själva. Alltså, om Chelsea inte hade sagt någonting, alltså nuvarande ägare hade sagt någonting, så hade aldrig Chelsea kommit upp på radarn för de här. Men då undrar man också, regelverket har ju kommit till för att klubbar inte ska gå i putten. Alltså att spendera för mycket. Everton kan ju fortsätta som klubb, har ju egentligen inga problem, utan har ju en pandemisituation, de har byggt en ny arena, alltså det är rätt mycket som, alltså det finns ju anledningar till att ekonomin har sett ut som den gör, men de tar liksom inte hänsyn till det, utan det känns som att det är ett regelverk som är lite kontraproduktivt. Så att jag vet inte riktigt varför de är så noga med att sätta upp de här reglerna som bara blir... Det blir bara galenskap. Alltså det kommer ju alltid vara så att liksom regler inte alltid funkar 100% perfekt till liksom det som är enda målet. Men ta nu så här, i fallet i till exempel Newcastle. Där är det då ganska tydligt att de här reglerna har ju faktiskt gjort det ganska svårt för liksom en extern aktör som en stat att gå in och så här, direkt bygga ett storlag. Du kan inte få liksom så snabb utväxling på det. Så där funkar det ju faktiskt. Men det blir ju lite orättvist för de klubbarna då som fick in kapitalet innan det här. Mm. Och då kunde man göra så att... Är det en fri marknad eller inte? Alltså hur ska man förhålla sig till det? Absolut. Om det nu är så att man har en jätterik ägare, ja men då får väl den pumpa in pengar om han eller hon vill. Varför måste man sätta massa förbud runt det? Det är där jag inte riktigt förstår. Nej, och det är väl det som Premier League-klubbarna vill liksom stäva. Just för att de vill skydda sin marknad.
och att det inte ska komma in ett Newcastle till exempel att och trycka bort, ja, men, som i Tottenhams fall till exempel, trycka bort dem från en Champions League-plats liksom, till exempel. Men det, Tottenham det skulle ju kunna spenderat mer pengar och kan göra det. De har ju stora intäkter och bra. Mm. Alltså, någonstans, det rimmar illa mot vilken marknad man egentligen agerar på. Antingen så är den mer kontrollerad eller så har man tillåter man att man opererar på en fri marknad som de vill göra. Mm. Jag tycker det är svårt. Nej, men absolut. Jag tycker bara att ha ett lönetak bara. Nej. Det är rättvist. Nej. Man ser att obrydda myggan har lite... myggan har zonat ut. Han bryr sig inte. Nej, jag tror att... Nej, men nästan. Nej, men jag tror att Newcastle var liksom den sista möjligheten för den typen av övertagande. Och jag tror att det skapade rätt mycket oro och dålig stämning i förbundet. Vilket gjorde att de här reglerna kommer lite i affekt. Det tror jag det vi ser just nu. Mm. Så att jag tror det blir jättebra om vi får lite in i Uefas regler. Och sen även att låta det gå några år av liksom, vad händer med City och vad händer med Newcastle. För att jag tror inte de här statsägda klubbarna kommer funka i längden. Liksom. Någonting kommer nog ske där. Men det finns ett regelverk som säger fit and proper. Mm. Alltså att de granskar då ägaren. Och redan där ska man kanske kunna säga nej till en stat som Saudi eller vad det nu kan vara. Men det här har ju aldrig funkat. Det var ju Taksim Shinawatra rök upp liksom. Han var ju inte Guds bästa barn när han köpte City en gång i tiden. Och om han kan komma in, då kan vem som helst komma igenom. Precis. Men du Myggan, tusen tack för den här morgonen. Tack själva. Ha en trevlig lördag. Ja, det kommer smälla till så inåt helvete här. Hej då. Samtidigt som Myggan lämnar, ja, ska jag passa det på också. Säga. Och hej då Elsa. Fantastiskt att ha det här och ha en underbar dag. Tack så mycket. Ja. Alltid trevligt. Precis. Förbered nu din stora konferens här. Hon ska alltså rätta till världen. Ja, precis. Det känns från oss. Kanske att hon löser Financial Fair Play-grejen här på sin konferens också. Det var det hon sa att hon skulle göra. Ja. Jobba mindre, träna mindre. Nu är det så att vi ska vända oss till en, och jag vet att vi slänger oss med ordet, en fotbollsmorgonfavorit väldigt ofta. Men i min bok så är det här en favorit av rang. Vi har jobbat ihop, vi har pratat om saker som inte har med sport att göra. Vi har ringt varandra i privata sammanhang, så att det är ju då kval in till att det är en favorit. Nu sitter han i sin enkla boning med värme på, med tanke på att det är svinkallt här i Stockholm, och en fin brasa. Han är inte bara en väldigt, väldigt duktig programledare, utan han är ju också en man som bottnar väldigt hårt i AS Roma. Mm. Det är hans lag. Och igår kom beskedet att Roma väljer att ge José Mourinho kicken, och det har ju rört om. Och då undrar man ju, Gusten Dahlin, hur känns det när Mourinho får gå? Det är ju en man som berör på gott och ont. Minst sagt. Nej, men det känns väl vemodigt, måste jag säga. Jag hade väl, precis som många andra, på känn att den senaste tidens framförallt fotbollsmässiga resultat skulle ställa saker och ting på sin spets. Men sett till Romas ekonomiska situation, sett till vad som återstår av den här säsongen, sett till att José Mourinho är José Mourinho, och kanske framförallt ur den aspekten, hur i staden bland supportrarna och den aktiekursen, så trodde jag inte att Friedkin skulle skicka honom nu under pågående säsong. Han sitter ju på ett utgående kontrakt, och det har varit ganska märkliga, för att vara Mourinho, turer senaste tiden, med att han har flirtat kring en förlängning på ett sätt som kanske inte riktigt har andats den gamla José Mourinho. Och jag har väl känt att ska man ha kvar Mourinho, men då kan man väl förlänga med honom nu. Men ska José Mourinho vara nere på nivån att han ska nästan be om ett nytt kontrakt, trots att han inte har uppnått målen han är satt där för att göra. Ah, det har varit en märklig situation, men jag trodde som sagt inte att han skulle gå här och nu. Men när sportchefen Pinto här fick gå för några veckor sedan, eller det stod klart att han skulle lämna efter januarifönstret, då började man väl förstå vartåt det barkade. Och det hjälpte ju inte riktigt att åka ut ur Coppa Italia på sättet man gjorde mot just Lazio. Och insatsen mot Milan i söndags blev väl också någon form av droppe kring det, att
det, vi har kommit iväg sen det rent fotbollsmässigt med den här tränaren. Så att, ja, där någonstans landar man väl i det konkreta. Det emotionella är ju någonting annat. Jag tycker att det är, precis som väldigt många andra Roma-supportrar, supertråkigt, för att jag tror att väldigt många har en bild av José Mourinho utifrån efter alla hans år i England. Att han är en dödgrävare som förgör klubbar och får hans lagsupportrar att vilja peta ut ögonen. Men det gäller ju inte i Italien, och det har sannoliken inte varit fallet i Roma. Utan trots att det inte har blivit några topp 4 placeringar eller Champions League-spel ännu, så har han tagit Roma till 2 europeiska finaler. Han har vunnit en. Han har fått lapp på luckan på Stadio Olimpico egentligen sedan dag 1. Han har byggt upp ett band till supporterna med all önskvärd tydlighet som har visat att han har brytt sig mer än kanske någon annan Roma-tränare har gjort de senaste 20 åren. Så jag menar, det är inte bara för Tottenham-supportrare och till viss del Manchester United-supportrar som då kan peka på att han har en förlegad fotboll som är ifrånsprungen av Pep Guardiola och Jürgen Klopp och gänget. Och att han tjafsar med allt och alla och att det är en riktig pain in the ass att ha att göra med. Utan han kan få supportrar att känna andra saker och stå för andra värden. Så att för mig är han fortfarande the special one. För mig var gårdagen väldigt... Den var tråkig. Den tog lite hårdare än vad jag trodde. För att som sagt, någonstans så var man väl ändå beredd på vad som komma skulle, sett till hur det har sett ut senaste tiden resultatmässigt. Det är fascinerande ändå med José Mourinho, för att han har ju under 2 vändor, eller är det 3, tränat mitt favoritlag i England. Och han har ju den här förmågan att få alla som håller på laget att, ja, kanske inte hos er då, men där ska det inte vara. Att verkligen älska honom på ett sätt som är som det gör att man tappar en familjemedlem när han lämnar. Alltså man blir ju väldigt ledsen. Hur mår klubben och laget nu när han lämnar? Alltså skulle det kunna funnits en chans att han skulle kunna vända om det här? Att ni skulle kunna få er topp 4 placering eller nå Champions League då under honom? Du såg inte det hända kanske nästa år om han hade fått de värvningarna som han har velat få, eller att Tam Abraham inte hade gått sönder eller ja, och så vidare och så vidare. Jag tror att alltså, man måste kunna hålla 2 tankar i luften samtidigt kring José Mourinho. Att det går att älska honom som tränare, som karaktär och person, och som du säger, någon som bygger upp en identitet, vi mot världen känsla och spelar på strängar som är otroliga att lyssna till. Men man kan ju också se på José Mourinho samtidigt som någon som de facto inte längre är en av världens bästa tränare, som inte kan få sitt lag att spela fotboll på mer än ett sätt. Och det är ju ett sätt som det funkade för 10 år sedan, men idag så är fotbollen en annan. Mittenlagen, bottenlagen är, de är bättre, men framförallt så är topplagen bättre. De klarar av att knalla runt den där parkerade bussen och luckra upp det försvaret man ställer upp. Och får du inte resultaten med en sån fotboll som José Mourinho spelar, då har du ingenting att vifta med. Så jag kan väl någonstans, samtidigt som jag sörjer att José Mourinho lämnar Roma, också se nyktert på den sportsliga situationen och konstatera att Roma ligger 9 efter mer än halva säsongen spelad. Man har problem i Coppa Italia mot Cremonese. Man har inte resultat mot vare sig Lazio i derbyn eller övriga topplag. Man har rent utav sagt ganska många gånger utspelade och underlägsna. Det är en fotboll vars resultatrad bara pekar åt ett håll. Så att jag tror inte att José Mourinho hade styrt upp en fjärde plats eller en Europa League-seger den här våren. Det tror jag inte. Och då kan man ju såklart inte
inte skylla på så mycket när man har fått 3 år på sig och man faktiskt har haft möjlighet att plocka in spelare som Paulo Dybala och Romelu Lukaku och så vidare och så vidare. Men det är som alltid i fotboll, små marginaler. Man ska ju vinna Europa League för ett knappt år sedan när man blir rånade på en hands i förlängningen i Budapest mot Sevilla. Vinner man den turneringen, men då har man 2 Europacup-titlar. Man säkrar Champions League-spel via Europa League-segen. Så då är det ju check i boxen på de parametrarna. Då har du ju någonting helt annat att jobba med också. Fönstret följer, man ska spela Champions League och så vidare. Så att, ja. Nej, jag tror inte att det hade slutat speciellt mycket bättre kommande halvår. Men ja, jag hade ändå gärna haft karma. Mm. Ja, jag tänker men du ser ändå som liksom ett 100% sportsligt beslut. För jag tänker så här, hans uttalanden de senaste veckorna har ju, alltså det känns lite som att han har gett upp. Och att det även har liksom, ja, vi vet ju alla hur han har liksom, i våra klubbar också behandlat delar av spelargruppen. Så att det känns ju också som att, kan det ha varit spelartruppen i sig som man liksom har försökt få bort honom där? För att det har ju varit uttalanden där man känner att så här, ja, det kanske inte är en supertaggad spelartrupp. Alltså just det där gentemot diverse spelare, där tror jag att man också ska vara försiktig med att generellt döma ut det som ett purt negativt tillvägagångssätt. Alltså, jag tror att det många gånger under Mourinhos karriär har varit spelare som har fallit ur ramen och som då kanske har förtjänat att få lite spott och spe medialt, eller att man visar från högsta ort i hans fall då att det är jag som bestämmer och ditt uppträdande passar inte. Jag kan liksom inte till 100% säga att om man tar Rick Karstorp som exempel i Roma, att nej, men där hade José Mourinho helt fel och det blev inte bra och hela spelargruppen vände sig emot honom. Det är svårt att veta. Där får man väl någonstans lita till att José Mourinho med all hans erfarenhet och alla hans år i det här rummet vet vad han gör. Men när jag nåddes igår då av att ägarna Friedkin igår tillsammans med Daniele De Rossi på Trigoria ska ha skickat något typ av budskap att no more excuses. Då läser jag snarare in det som att jag kan se mellan raderna att det finns en spelargrupp som kanske snarare är tröttnat på det fotbollsmässiga. För det är väl klart att tittar du på Roma mer än 90 minuter så ser du ju ganska så många oförlösta spelare som inte får spela den typ av fotboll som kanske gynnar dem bäst, som kanske får fram det bästa ur dem. Och är det då så att en spelargrupp av sådana anledningar vänt emot sig tränaren och att det har skurit sig på det sättet, ja, då får ju ägarna agera på tränaren, men att det då skickas en signal till spelarna att nu har vi lyssnat på er. Nu har vi flyttat på den här tränaren. Så nu finns det inte längre någonting för er att skylla på. Det är så jag läser ett sånt budskap från Friedkin, att no more excuses till spelare som Paredes och Dybala och gänget, som jag kan tänka mig känner att José Mourinhos fotboll inte är den bästa för deras egenskaper. Mm. Och man kan väl tolka liksom utnämningen av De Rossi också lite i enlighet med det budskapet också? Ja, det är ju en helt annan del av hela den här rokaden som väldigt många spontant och initialt verkar älska. Jag är ju generellt sett lite allergisk mot gamla klubblegendarer som hoppar på tränaruppdrag att man ska rädda då sin klubb. Man tar över sin klubb i ett pressat och utsatt läge. Och man kanske inte riktigt tänker efter vad det potentiellt kan göra med ens legacy ifall det går ännu sämre eller likvärdigt dåligt. David sitter ju där färsk med Frank Lampard i minnet, vad det kan göra. Och man har sett Alan Shearer följa med Newcastle ner i Championship, och i Italien ska vi inte prata om hur många exempel som stått på den där linjen för tidigt i sin tränarkarriär. Daniele De Rossi har gjort ganska så dålig vända i Spal i Serie B. That's it. Det är vad han har gjort från tränarlinjen. Med det sagt så dömer inte jag Daniele De Rossi som en potentiell tränare i framtiden, men han är inte. Och vad som finns att vinna.
För Roma har inte, med Paulo Dybala skadad 50% av tiden, en trupp för en fjärde plats. Det har man inte. Man har ett sämre lag än minst två av lagen som slåss om den där fjärde och sista Champions League-platsen. Så den kommer man inte fixa. Man har inget lag för att vinna Europa League, så någon Champions League-plats kommer man inte fixa där. Och säg då att man landar in på en sjätte plats, sjunde plats, och åker ur Europa League i åttondel eller kvarts i Feyenoord i första rundan här. Är då fördott för att Daniele De Rossi ska få ett förlängt kontrakt, eller är då tillräckligt för att man ska satsa på en helt oprövad tränare? Och har han då sett sig Mourinho i sådana fall hade åstadkommit den här våren? Jag vet inte, jag tycker man spelar ett ganska högt spel. Man har satt sig i en situation där det är väldigt svårt att se vilka resultat den här vårsäsongen ska leda till något en klockren lösning för alla parter. För jag tror man också riskerar att hamna i ett läge där man inte riktigt är bekväm med att säga till Daniele De Rossi att det här var för dåligt, så att du får gå. Utan jag tror att lite för dåliga resultat kommer leda till att man tror att du är den långsiktiga lösningen. Och sen så kanske vi sitter här om ett år igen och pratar om Daniele De Rossis bil som lämnade Trigoria och hans tårar i ögonen. Och så sitter vi och pratar om att man kanske inte borde släppt José Mourinho. Jag vet inte, jag blir gärna motbevisad. Han får gärna ta Roma till en fjärde plats och vinna Europa League. Ingen hade blivit gladare än jag. Men vis av erfarenhet så ställer jag mig försiktigt skeptisk till en sån outcome. Jag har ju bara en grej med föråldrad fotboll och sådär. Vi gillar ju att titta på Juventus väldigt mycket. Och det fick ju Allegri som är tränare i Juventus fick ju höra, eller många experter sa ju så här: den där fotbollen han står för, man kan inte spela så, man måste spela på ett annat sätt och fotbollen har gått framåt och så vidare. Men det går ju ganska bra för honom att spela den typen av fotboll. De ligger ganska bra till. Men jag tror också att spelartruppen, jag tror någonstans ligger nyckeln här i att de i Juventus verkar ha köpt in sig på att det är så här vi ska spela. Det kommer inte bli någon glad fotboll här. Och att resultaten har ändå kommit där någonstans. Att det är, kanske att Allegri är bättre på att sälja in sin idé. Eller att han har hittat de spelarna för det på ett helt annorlunda sätt. Och inte plocka de här lite mer sexiga namnen som du nämner. Dybala som en gång i tiden var i Juventus och gjorde det ganska bra. Men det finns något vackert i att man går tvärt emot den rådande liksom strömmen. Så alla ska spela på ett sätt. Och så står Allegri i sitt hörn och säger så här: glöm det. Jag kommer spela på era misstag. Och jag är inte ens direkt intresserad av att ha den här bollen så mycket. Det finns något vackert i det runt det hela. Men du, dagens stora grej annars här har ju varit att Mourinho fick lämna och att Andrea Möllerberg gick ut och med sin skämtsamma tweet. Fick du ont i huvudet av den, eller hur landade den där bredvid den öppna spisen, eller jag ska säga kakelugnen? Jag älskar kakelugnar och din kakelugn är väldigt, väldigt fin den sprakar så härligt. Det är en kakelugn som Johan Kücükaslan bara kan drömma om i sin jävla vindsvåning. Men vad tänkte du kring Möllerbergs tweet? Ja, men jag tittade i kapp lite här när jag satt och väntade på min spot vid 8:30 här på eran start och hörde ert resonemang. Och jag kan ju hålla med om att det blir ju tyvärr så på de ganska toxiska sociala medierna, inte Twitter minst, att saker och ting tappar proportioner och det snurrar för snabbt och det blir en för stor tweeten med en gif om att det är inte riktigt läge nu. Och det är någonstans där jag tycker att kritiken hör hemma. För att jag är all for att man är lite bjussig och att man inte är så tillknäppt och sluten som många andra väljer att vara i fotbollsklimatet 2024. Men man behöver ju som alltid, oavsett tillfälle, lite spelförståelse.
När är det läge för vad och när är det läge för vad? Och just nu, sett till hur den här förbundskaptenens rekryteringsprocessen har sett ut och mot slutet fullständigt havererat i ett läge där vi faktiskt mår sämre med vårt här A-landslag än vad vi gjort på decennier, så tycker jag också att man får förstå att ett litet skämt om detta nu, jag vet inte, det landar inte så bra liksom. Och det kan väl vara nyttigt att då få en reaktion som är utifrån det, att är det läge att skämta om det här nu? Jag vet inte, jag tycker inte det. Sen får Andrea Möllerberg jättegärna stå upp för sina ideal och hävda att jo, men det tycker jag. Och det är jag som är generalsekreterare för förbundet. Så att för mig är det inga konstigheter alls. Man får tycka och tänka och känna olika. Sen, jag vet inte hur nödvändigt det är att liksom addera och säga, men jag tycker också att det är för jävligt att vissa inte liksom vet vart gränsen går i hur man väljer att bemöta det här och hur man kritiserar det. Men att folk har invändningar gentemot det, det tycker jag inte är några konstigheter överhuvudtaget. För att jag tycker att vi är inne i en riktigt dyster och deprimerande stund med vårt herrlandslag. Så att jag ser gärna att vi dels sätter en förbundskapten till att börja med, sen börjar vinna lite fotbollsmatcher. Sen kan vi vara lite... Härligt, Gusten. Jag ska släppa dig till din familj och... jag ska köpa en ny kakelugn, alltså, för han hade mycket större än vad jag har. Så att det där... den är ju ett life goal. Men tack för den här morgonen, Gusten. En av tre. Ja, men klart att man har flera. Ja, det är så enkelt, det är ju. Inga konstigheter. Och det roliga är att man klarar sig inte utan dem i vissa hus i Stockholm nu på vintern. Nej. Det är viktiga grejer. Härligt. Tusen tack den här morgonen, Gusten. Kör hårt. Detsamma. Tack. Ciao. Alltid. Vi ska rulla vidare. Om det är så, tänker jag, att vi kanske har... vi rullar vidare direkt. Ja. Enormt vilket tempo vi håller den här morgonen. Alltså, man måste säga gå och lägga sig efter det. Ja. Det är ingen jobb idag. Jävla tur att Fabbe inte är med här den här morgonen. Mm. I och med att det har varit väldigt mycket... Ja, han hade inte... Han hade inte hört något samtal. Men så här är det. Asiatiska mästerskapen är full gång i Qatar. Och med oss nu har vi den resliga mittbacken från Lund, eller Dalby skulle jag faktiskt vilja säga, om inte jag är helt fel. Inte Lund, det är lite rivalitet där mellan Dalby och Lund. Som under januari och februari representerar Thailand. Och vi säger väl god morgon och välkommen till fotbollsmorgon, säger vi till Elias Dola. Om jag uttalar ditt efternamn fel så ber jag om ursäkt, men jag tror alla du hör förstår att det är det jag menar. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Jag mår bra. Ditt uttal är väldigt, väldigt fint, så inga problem där. Vad gör du en förmiddag mitt under brinnande mästerskap som idag? Gick och la mig väldigt sent igår för att det var match igår, så att det var brukar inte kunna sova efter match väldigt bra, så att fick vakna lite tidigare för att kunna vara med här, men inga problem. Kirgizistan vann med 2-0. Vad kan du säga om deras landslag och fotbollen de spelar? Jag har dålig koll på dem. Ja, det hade jag också innan jag mötte dem, om jag ska vara helt ärlig. Men de var väl okej. Jag tror de snackade någon typ av ryska där. Så det var lite så här risktalande stil på dem, liknande Uzbekistan och sådär. Vi kollade lite videos på dem innan vi spelade mot dem. Och det var rätt många av spelarna som lirade i uzbekiska ligan, om jag inte minns fel. Så de var okej. Vi i Thailand är väl... liknande rank som dem, så att det var väl en bra motståndare för oss, så vi kom iväg med 2-0 vinst i första matchen, och det är alltid lite skakigt att spela liksom första matchen i ett mästerskap, så det var skönt. Så, vilken härlig fotbollsresa ändå du är ute på, och få möjligheten att spela ett stort mästerskap och då representera Thailand. Hur kommer det sig att du landade in och började
eller valde då att representera Thailand, och hur kom du i kontakt med liksom hela den här möjligheten? Alltså det hela, om jag ska vara helt ärlig, det hela bygger väl lite på att det finns ett kvotsystem i den thailändska fotbollen där du inte kan ha för många utlänningar. Så att Sean var i programmet igår och han berättade om att han var en av de utländska spelarna i den thailändska ligan. Så jag kunde spela som en thailändare i Thailand i och med att min pappa är thailändare, min mamma är svensk. Så jag åkte dit en gång på semester 2014 och sen så frågade farsan något lag om jag kunde träna med dem. Och då hade jag fortfarande kontrakt med Lunds BK, men de ville skriva på direkt, och sen så väntade jag ett år till mitt kontrakt med Lunds BK hade gått ut, och då åkte jag tillbaka till Thailand och skrev på ett kontrakt där. Så det var så det började. Och hur snabbt var sen vägen då in till själva landslaget? Hur såg den resan alltså ut? Målet när jag kom dit och fick mitt thailändska pass var direkt här. Jag ska liksom ta mig till landslaget och representera Thailand. Sen tog det väl 4 år tror jag. Jag kom dit 2015 och gjorde min debut 2019 i landslaget. Så att 4 år tog det, varav 1 år var jag liksom knäskadad. Så att jag var hemma i Dalby och rehabade i Malmö på Kulan. Mm. Jag tänker, du vann ju den mot Kirgistan igår, och du hade inte så bra koll på dem. Oman är ju också med i gruppen, och Saudiarabien. Saudiarabien antar jag är liksom lag som ska toppa den gruppen så. Men nu ligger ni väldigt bra till det. För jag har ju kanske inte så koll på Oman då, om du har dålig koll på Oman är bottnar jag bra i. Ja. Ja. Så hur går man in i den här gruppen med för liksom då lite förhoppningar? Var det lite er och Kirgistan det på förhand skulle stå emellan vad gäller en liksom ett avancemang till slutspel, eller hur har tankarna gått innan? Nej, men Oman är ganska starka och de spelade ganska bra mot Saudi igår faktiskt. De ledde mot Saudi väldigt länge. Saudi gjorde väl mål i 80:e och sen 90 plus 5 kanske. Så att Mancini höll på att spela på kanten, såg det ut som. Men vi är ju realistiska. Vi vet var vi är i rankingen. Vi vet vilka resultat vi har tidigare. Men samtidigt är vi liksom inte här för att bara kolla på och liksom vara åskådare, utan vi ska ändå komma hit och tävla. Så att fotboll är fotboll, och vi har ju sett på mästerskap tidigare att allt kan hända i ett mästerskap. Nu kom vi iväg med 3 poäng i första matchen, vilket är ganska bra. Vi släppte inte in något mål. De 4 bästa treorna går ju också vidare. Och är det samma poäng på de treorna så räknar man minst insläppta mål. Så att det ser ganska bra ut just nu, om jag ska vara helt ärlig. Det ser ganska bra ut. Hur stor är fotbollen i Thailand? Nej, men den är stor. Alltså, folk bryr sig väldigt mycket. Det finns pengar. Det finns ingen financial fair play, som vi var inne på tidigare. Det finns bra faciliteter. I alla fall på storklubbarna. Många stora företag som går in och liksom backar upp klubbarna och så här. Så att spela fotboll i Thailand är nice faktiskt. Jag klagar inte. Det måste vara, för vi pratade med Sean tidigare, och Broa Nori har vi haft med också, som var på Bali och spelade fotboll där du också hör hemma till vardags. Det måste ju vara en sån fantastisk livserfarenhet att och få möjligheten att uppleva kulturen och spela fotbollen i de här länderna. Vad är den största skillnaden, skulle jag säga, med att spela här hemma i Sverige eller Europa och vara där borta? Att spela i Thailand och Indonesien som jag gör nu, alltså klimatet spelar stor. Gör stor skillnad, skulle jag vilja säga. Det är så jäkla fuktigt liksom, och vi kan inte spela liksom matcher tidigt på dagen, utan man måste spela vid liksom solnedgångstid, så att man ska palla. Jag svettas väldigt mycket som person, och när det är fuktigt också, jag är varje match är liksom helt uttorkad, för att jag har ingen vatten kvar i kroppen.
Så att klimatet spelar stor roll. Det gör väl också skillnad liksom på tempot i matchen. Det är ganska naturligt att tempot är lite lägre. Liksom. Man sätter kanske inte igång bollen lika snabbt. Sen en annan skillnad är ju domarnivån. Alltså, det märker man när man kommer till de här mästerskapen. Alltså, de håller en högre nivå på domarna. För att i Thailand och i Indonesien så kan det vara väldigt liksom, upp och ner med domarnivån. Och, ja, Indonesien är också lite mer vilt än Thailand när det gäller supporterkulturen. Så att, det är också en sån skillnad de två länderna emellan. Thailand är väldigt så här, förlåtande. Väldigt lugna. Har vi förlorat en match så går vi liksom och tackar borta fansen och hemma fansen liksom, och det är inga problem liksom. Det är väldigt förlåtande miljö. Jag tänker, när man hör liksom, både dig och Sean igår prata om liksom, Thailand och thailands fotboll, och man hör att säga, men fotbollen är stor i Thailand, det finns pengar, vi känner alla till klimatet, det är ett liksom, hyfsat stort land och de som spelar fotboll är liksom, har stora stjärnor. Vad tror du anledningen då till att man, liksom, de inhemska spelare som fostras i Thailand inte liksom, kommer upp till en högre nivå än vad vi har sett tidigare? Ja... Alltså Japan och Thailand har ju ett ganska bra så här, vad ska man säga, de hjälper varandra lite där och försöker slussa in thailändska spelare till Japan, och en thailändsk spelare räknas inte som en utlänning i Japan utan räknas som en japan liksom, så det är ingen kvot där för thailändska spelare att spela i Japan, och det är en väldigt bra utvecklingsmiljö för thailändska spelare att komma dit. Jag hade något låneerbjudande att åka till Japan någon gång, men min president sa nej till det, vilket jag är lite besviken på. Men Japan är en väldigt bra så här, plats för thailändska spelare att utveckla sig. Sen att ta sig till Europa, det är ju lite annan grej känns det som. Det har varit thailändska spelare i Europa tidigare, har kanske inte gått särskilt bra. Nu har vi en ung spelare i Belgien av den thailändskt ägda klubben där som har samma ägare som Leicester. Så det finns ju, alltså det finns ju möjligheter för thailändare att lämna landet, men det är ofta att de kanske inte vill, precis som Sean sa. Alltså de är ganska bekväma med den lönen de får, de är nära till hemmet, de gillar sin thailändska mat. Alltså, om de inte får käka något starkt så kan de ibland få spel. Liksom. Även nu när vi är på mästerskap så är det så här, vi behöver liksom thailändsk mat i restaurangen, annars är det ganska mycket klagomål. För att, ja, det är det de är hemma med. Liksom. Och det är väl lite det som är problemet också, med att de är inte så sugna på att lämna till Europa och så där, långt ifrån familjen. Det är lite spännande tycker jag med Sydostasien där. Det är ju också hur det skiljer sig mellan länderna. Att en del, alltså Malaysia, Thailand, Indonesien, där är de ju fotbollstokiga. Så kommer man till Filippinerna, där är det ju bara basket egentligen. Alltså de är ju, det är några få som kanske gillar fotboll sådär, men det är ju basket som alla pratar om. Men jag brukar ju gå runt med en sån här baskettröja, jag håller på Chicago Bulls. Man får ju ingen uppmärksamhet för den överhuvudtaget. Men där är det ett statement. Alltså du vet, det är ju verkligen att man tar ställning. Och jag blev ju helt förvånad över det. Märker du också av liksom med, alltså de stora skillnaderna som är i runt de olika länderna? Jo, men jag är väl ganska välrest i Sydostasien nu, skulle jag vilja påstå, med internationella turneringar med klubblag och landslag. Så att nu var vi senast i Filippinerna och spelade till exempel, som du nämnde nu. Då lirar vi på en skitdålig stadion med sån riktigt dålig plastmatta och så här, man bara wow, det här är en helt annan nivå liksom, jämfört med Thailand och Malaysia och Indonesien som har stora fina stadion så att det är en stor skillnad. Sen är Sydostasien väldigt väldigt stort, märker man också väldigt snabbt när man reser runt och man bara så här, tar ett flyg 6 timmar och man bara är fortfarande i Sydostasien liksom. Men vilken häftig grej. Det vore kul om vi kunde hålla lite kontakt här så länge ni är kvar i mästerskapet och få lite en uppdatering om det asiatiska mästerskapet. Det pågår också det afrikanska och då har vi Noah Sundberg som är där nere som vi kan prata med. En rolig detalj, nu är det dock i Qatar så det är säkert lite annorlunda, men
För ett gäng år sedan så var det ju gräsmattan var ju extremt lång på fotbollsplanerna ja. Under afrikanska mästerskap. Ni har inget problem med infrastrukturen nu kan jag tänka mig när det är just i Qatar. Ja, det är löjligt. Alltså, vi har varit runt på några träningsplaner och nu var jag igår på Al Duhail's stadion. En lite mindre stadion. Det är inte en av VM-arenorna, men en mindre. Men alltså, faciliteterna är helt, helt galna. Alltså, det är helt otroligt hur de har liksom... Ja, men det här är ju toppen. Liksom. Det är byggt för VM och så här, alla träningsplaner är också byggda för VM. Så nu får vi använda de här för asiatiska mästerskapen. Nej, men man klagar inte på faciliteterna. Garanterat inte. Det är väldigt fint att vara här. Mm. Tusen tack för att du ville vara med i Fotbollsmorgon den här morgonen. Ja, tack själva. Tack tackar själva. Tack och lycka till. Nu är det så att vi har ju en liten punkt kvar och det är ju Hall of Fame, våran. Och båda två har ju fått en uppgift tills idag. Ja. Men tiden räcker inte till för båda. Så att vi måste klunsa om det här. Jag är redo. Jag vet vad jag ska välja. Mm. Yes. Alltså, du kan psykologin med sten, sax, påse. Men jag vill inte vinna. Nej, för den är ju att säga män väljer alltid sten. Ja, så, yes. Så fort man väljer möter en man ska man ta påse. Japp. Och tjejer tar alltid påse. Påse. Ja. Och då ska man ta saxen. Exakt, exakt. Mm. Det är så det funkar. Så där läste jag dig som en öppen bok. Men jag ville inte vinna, sa jag precis. Lätt läst. Ja, okej. Okej. All right, Hall of Fame. Hall of Fame. Vi är framme vid Per Frykebrands. Exakt, exakt. Nej, men vi ska ju ha då, det är två stycken. Och vi börjar då med... Du har bara två stycken som du trycker in i Hall of Fame. Ja, ja. Så jobbar jag. Mm. Och det är ju då, vi börjar med utnämningen Allsvenskans tommaste löfte. Och det är ju så att Henke Larsson är ju en man som vanligtvis håller sitt ord väldigt, väldigt väl. Få har väl hållit sitt ord så bra som han, inte minst med när han återvände till Helsingborg från United och succén där just för att han hade hållit sitt ord. Så när han väl inte håller sitt ord, då reagerar man ju. Och i augusti 2015 så fick ju Helsingborg, då med Larsson som tränare, en riktig pissavslutning i bortamatchen mot Norrköping där. Efter 89 minuten så fick Rade Pritcha en utvisning och man tappade en 2-1-ledning till en 3-2-torsk. Mm. Och det var då det var box? Nej, det var inte då det var box. Nej. Men det här fick lite ordbox i alla fall. Det fick Henke att efter matchen-intervjun då, raljera i 1,5 minut om hur mycket han nu skulle bjuda på rubriker. Utan att bjuda på en enda rubrik. Så det gör det hela till då Allsvenskans tommaste löfte. Så jag tycker, vi lyssnar väl på den här 1,5 minuten av tomma löften från Henrik Larsson. Spännande. Jag känner ändå rubriken i det här. Det är ju hans retoriska fråga, vem är jag? För att om inte han fattar att han är en av de största i svensk fotboll någonsin. Exakt. Det är ju rubriken. Ja. Eller hur? Ja, exakt. Han har blivit lite vimsig på äldre dagar. Ja, kanske då. Men, alltså som är rubriken. Men det är så roligt att han börjar med så här. Ska få några quotes. Ja. Och sen så kör han i så här. Ska jag bjuda på rubriken till Expressen, till Aftonbladet. Och han återupprepar hela tiden. Ja, men här. Nu har ni era rubriker. Nu har ni era rubriker. Han har inte sagt någonting som ger en rubrik. Nej. Han sa en gång att han ville ha en frispark. Men det var det. Och sen så frågade han så här. Okej, men tycker du att det är offside? Han bara. Vem är jag och säger att det är offside? Ja. Men här har ni era rubriker. Men han var ändå nummer 17 var ju offside. Men grejen är det att för mig gör det lite ont. För här är ju en av mina hjältar. Så att jag vill ju inte trycka ner honom. Nej. Utan jag förstår honom. Jag förstår förmodligen frustrationen. Absolut, absolut. Men tänker ju på löftet. Det är själva löftet. Säger man då i en minut utav 1,5 minut att här har ni era rubriker. Då måste du bjuda på en rubrik i alla fall. Till exempel, domaren får inte döma igen. Exakt, exakt. Ja. Eller vad som helst. Mm. Men ja, tomma löften. Och det gillar vi ju för sig. Ja. Vi är inte emot det. Alltså, det är inte en sågning av Henke Larsson. Utan det här är ju en hyllning. Tomma... Det är Hall of Fame. Ja, det här är det bästa vi har. Ja, exakt, exakt. Härligt, den var fin. Ja, och då har vi då nummer två här. Som är det effektivaste trash talket. Och det här är ju, alltså det har inte gått så lång tid sedan det här hände. Och alla har det färskt på näthinnan. Så att, Sebastian Eriksson. Nej, det är inte riktigt det, men det är samma härad. Fint ord. Tack.
Jag har mitt vokabulär. Och det här, men det här är ett klipp som jag går tillbaka till väldigt ofta. Alltså kanske en gång i månaden. För det är genomroligt, det här klippet. Och det behöver ju ingen förklaring egentligen. Så vi ska ju titta på det direkt här. Men bara för att sätta ramen då. Efter att Häcken tvålade dit AIK hösten 2022. Så strödde ju Jeremejeff lite extra salt i AIK-såren. Genom att berätta för Gudetti att AIK är bajs. Och frågan är om så ofarliga ord någonsin har gjort så stor skada hos en motspelare. Det behöver inte stå och säga att andra lag är bajs. Det är lite osportsligt tycker jag, det är lite ocharmigt. Varför tror du att han sa så då? Det får du fråga honom om, det vet jag inte. Ja. Han fortsatte sen i spelartunneln när jag frågade han igen så sa han, men det är ju det. Du får stå för honom. Hur ser du på din reaktion? Ursäkta? Hur ser du på din reaktion? Vad menar du? Ja, hur ser du på din egen reaktion? Att vadå? Att jag blir arg på det? Ja, ja det är väl klart, jag tycker. Så gör man inte, tycker jag. Om mina barn vinner en fotbollsmatch och de går fram till deras kompisar och säger ni bajs, det skulle jag inte lära en 4-åring att göra. Inte minst en vuxen man. Innan han kom in och spelade jag sa att det skulle döda honom. Ja, men... Det var det jag menade med din reaktion. Aha. Ja, det är ju självklart fel, men det är ju samtidigt också. Sen tycker jag inte att det ska inte höras av er, ni ska inte vara där. Utan det är ju liksom vi spelare som kommer in i omklädningsrummet, så kanske jag säger andra saker också. Utan det är, jag menade ju självklart inte ordagrant att jag skulle göra det, utan det hoppas jag att du och jag förstår. Alltså, det här är allsvenskans roligaste klipp någonsin. Han står där med en liksom lite kaxig attityd och bara säger, man säger inte att andra lagar bajs. Sen så kommer motfrågan så här, hur ser du på din egen reaktion? Va, vilken då? Ja, att du sa att du skulle döda honom. Ja. Ja, den är stark. Det här är starka papper. Det är ju väldigt roligt. Ja, otroligt. Otroligt kul är det. Och att man går igång så mycket. Också, det är inte ofta man ser John Guidetti ge intervjuer heller sedan han kom hem. Nej. Så att man blir lite överraskad bara där. För att det är ju väldigt tyst där. Utan det är ju exklusiva TV4, Nyhetsmorgon. Det var fint. Och sånt där. Ja. Men den här är briljant. Han borde göra fler. Ja. Men just också att säga, för det här har ju som sagt var effektivaste trash-talket. För tror alla att säga, så enkla ord har gjort så stor skada. Och för han, det är ju John Guidetti i den här intervjun som är bort sig. Och sen också säga så här, men det där ska inte ni höra. Så, nej, men du står ju och berättar om att han har sagt att ni är bajs när du har sagt att du ska döda honom. Ja, det är bra. Jag tycker ju också att det här med att man notchar upp saker från, alltså tar det från 0 till 100. Ja. Du säger att vi är bajs. Jag ska döda dig. Det är jävligt bra när man drar upp det. All right, så här är det. Lyssnarna bidrar också till Fotbollsmorgons Hall of Fame. Och det är två bidrag som ska röstas fram av oss i studion. Och det är fyra ska bli två. Ska vi ta och kolla på de här? Det är fem, vi har fyra stycken. Och vi börjar med Allsvenskans enda karismatiska tränare som har blivit nominerat. Men deppigt såklart för Satara och övriga syrianska spelare som ju hade det där. Som ju hade det där i en liten ask. Vi ska lyssna med Özcan Melke-Mitchell. Din syn på matchen. Min syn på matchen, först och främst den här matchen. Jag är så jävla besviken på en sak. Det är varken domare eller någon annan. Men deras tränare, det är det pissigaste jag någonsin har sett en tränare göra. Vår spelare ligger i 4 minuter där och är skadad. Och han vill inte ta ut bollen. Jag tycker det är dåligt av domaren, jag tycker det är dåligt av honom. Och på det så får vi också till och med 2 röda kort. En sån, innan så tog de upp en banderoll. Tillsammans ska vi göra fotbollen roligare. Är det här att kalla... Vara roligt och göra det tillsammans. Är det här? Då skiter jag på svensk fotboll. Men Özcan. Özcan väldigt upprörd såklart. Efter den situationen. Ja, Özcan Melke-Mitchell är nominerad av Martin Lagerqvist. Och jag är också en liten favorit, Özcan. Ja, verkligen. Det som är så roligt är att han klagar på att säga, ja, vi försöker göra svensk fotboll rolig. Och sen så går han och gör svensk fotboll så otroligt briljant, mycket roligare. Ja. Så att det är ju genialt det han gör egentligen utan att veta om det. Det här är ett starkt bidrag. Säga. Nästa bidrag är så pass starkt så att det nästan är en given grej. Det är alltså Jonas Virmola och vi är tillbaka i Halmstad. Ja, den här. Och Jonas Virmola är lite pressad över att... man är inte tillräckligt bra på att täcka skott. Och det är inte jag som David då som har nominerat. Utan det är en David som har nominerat. Och det här är på sommaren. Så höll landets mest lovande
till på det grönskande Sannarpsfältet bland agenter och annat fint folk. Icke var det lika många en vindpinad vårdag 2007, varken grässtråna eller åskådarna var på plats. Det få som beskådade spektaklet, den här träningen, alltså, trodde knappt sina ögon när, över maken till övning. Det stod hjärndöd övning, jag tycker inte det, en briljant övning. Ja. Till råga på allt fick juniorerna Johan Svan, Per Texas Johanssons kanon rakt i pallet och sedan ner, ackompanjerad av Virmolas berömmande rop. Alltså, man måste kunna täcka skott i fotboll. Det är viktigt. Virmola, gammal klassisk centerback får man ändå säga. Mittback. Ja. Mm. Och han tar den här övningen på stort allvar. Vi ska ta och titta på det. Briljant TV är det här. Det är väldigt mycket som är kul här. Det är också roligt med att spelarna som ska skjuta tänker bara på, kan jag träffa den andra i huvudet? För att alla skott går ju över istället för att faktiskt försöka göra mål. Ja. Utan det är ju så här, nu skjuter vi på den som står och blockar. Det är ju liksom inte... Ingen försöker träffa mål. Nej, utan alla man försöker på huvudet på den som står där. Briljant fotbollsträning. Otroligt. Och just också att man hör i baken, skitbra. Ja. Bra! Och så när han går tillbaka, också lilla detaljen i klippet är ju den här ledaren som puttar bort alla så att vi ska få bättre, det ska filmas bättre, för de stod ju i vägen lite grann i... Ja, alltså, de var ju tidiga med content. Ja, liksom. Det var de ju. Det här är briljant. Ja. Vi tar oss till nästa då, och det är Nedre rikets konung. Vi har inget klipp här, men... Jonas Lantto har gjort 367 matcher för Gävle IF, för 272 av dessa var i allsvenskan. 27 mål och 37 assist på 21 380 minuter betyder att Lantto gjorde poäng ungefär var fjärde match för Gävle, som under hela Jonas tid alltid slutade på undre halvan av tabellen. Utöver poängmakare så var Jonas en spelare av kvalitet och finess, något som inte alltid som direkt osade om den klubb han representerade. Jonas tillbringade hela sin allsvenska karriär i Gävle och har hamnat lite i skymundan trots den kvalitet han besatt. Och visst kittlar tanken om hur hans karriär hade sett ut om han hade tagit ett steg till ett av topplagen i serien eller kanske med utomlands. Men det förblir blott en tanke nedskrivet i detta kanto. Med den nedre hälftens konung heter därför Jonas Lantto, och det är Colin Raymond som har nominerat Jonas Lantto. Här finns det ju också en grej med Lantto när det är, du vet, kommer Cribs, du vet, när stjärnor visar upp sitt hem, när han gör den hemma hos sig, visar upp sin bil och sen sin lägenhet. Ja, det har inte jag sett. Priceless. Jävla lägenheten. Ja, det är helt enormt. Men Jonas Lantto är ju en, får vi ändå säga, en som hör hemma i en allsvenska Hall of Fame. Ja, men verkligen, verkligen. Det är sånt här man gillar. Och lite så, jag vill inte ens flörta med tanken av vad som hade hänt om han hade gått till en annan klubb. Jag vill bara att han ska vara där. Mm. Jag vet att han var lite en små favorit på FM för mig, eller CM. Mm. Nej, det var FM då. FM, tror jag. Faktiskt. Just för att man tyckte så mycket om dem av den här anledningen. Mm. Den fjärde nomineringen idag är Skitiga Bullen. Inget klipp här heller, men det finns reportage om det här på vår YouTube-kanal. Och det här är ju då nominerat av Douglas Lunde.
och skitiga bullen. Är det en person, ett rum, en filosofi eller till och med en livsstil? Denna mytomspunna plats kom till vår kännedom när vi fick följa med det i det särklass mysigaste och självvärmande fotbollsporträttet som YouTube skådat. Höjdpunkten i videon måste ändå varit när Fabbe, alltså han som inte har skrivit de här lapparna på morgonen, med självförtroende upp till öronen kliver in i den lilla skrubben och domderar. Vad har vi bullen då? Förvirringen in i rummet går att ta på och det är några underbara men samtidigt fruktansvärt smärtsamma sekunder som passerar. Kort och gott, precis lika mycket som Fabbe förtjänar att hänga på väggen i skitiga bullen så förtjänar skitiga bullen att hänga i fotbollsmorgon. Och det är ju helt rätt. Det här är ju, det här är svenskt fotbollsarv. Ja. På men, riktigt. Kulturarv skulle jag vilja säga. Stora Valla. Ja, om den inte redan är kulturmärkt så borde ju vi åka dit och sätta en fotbollsmorgonkulturmärkning. Ja. För den här är, det här är ju det fina med Idrottssverige på något sätt. Ska vi inte säga det att vi måste ha med skitiga bullen i en Hall of Fame. Mm. Så den kommer med bara för att det är ett kulturarv. Ja. Sen står det väl mellan Virmola och Özkan Melke Mitchell, eller? Ja, exakt. Men där är jag väl i skottblocken. Ja, så det blir Virmola och skitiga bullen som vi tar med oss med den här morgonen. Och vi tackar också Adidas som har fixat det här fina presentbordet. Man kan ju alltså vinna en hoodie, det är mössa, det är väldigt fina prylar från Adidas i den här tävlingen nu när vi ska utse det starkaste bidraget. Så tack Adidas för att ni är med oss på denna resa. Och tack er för att ni har kollat på oss den här morgonen. Onsdagsmorgonen är över. Vi ska ut i kylan och göra vårt värv. Och är tillbaka i den här konstellationen, du och jag plus Elsa, om en vecka. Imorgon så sitter Jesper Hoffman, Robin Berglund och Fabian tror jag här. Kanske, också en bra konstellation. Kanske Julia också. Mm. Jag vet inte. Men de är här imorgon. Tack för den här morgonen. Hej. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik.